Ну я же говорил, у нас, значит, фаворитом, если можно сказать, был действующий президент господин Байден. Вот он его сняли с гонки, но он рекомендовал всем своим, значит, сторонникам поддержать госпожу Харрис. Ну вот и мы тоже так сделаем, будем ее поддерживать. Это, во-первых, а во-вторых, она... раз завещали, значит, надо, да? во-вторых, она так выразительно и заразительно смеется, что, что это говорит о том, что у нее все хорошо. Йо, думи, да. Кумарон, кумарон. Ja, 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 det är aldrig ja, ja. något. Aldrig annat än för, för, morgon före tolv. Nej, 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 nej. Hon är ju inte tolv nej, det är klart. Det är, nej, det, inte. det är ju som det är då alltså. Får man säga. Mm. Ja, det är inte mycket annat att säga. Nej. Jaha, den här veckan verkade ju bli någonting i alldeles jävla hästväg och det blev den. Ja, det var allt mer händelserika föregående vecka, det kan jag tycka. Ja. Det är en del anmärkningsvärda grejer skulle man kunna säga. Ja, absolut. Mm. Folkbildningen går vidare. Ja. Och jag såg en film i går kväll alltså. Och Den hette The Darkest Minds på Netflix. Och... Det handlade om att man testade alla barnen. Och, och själva kriterierna var ju väl liksom lite fantasifulla kanske då, att de hade superkrafter och såna där grejer. Det var väl kanske lite sådär, ja eljest. Men, men det går ju att göra liksom en översättning, en analogi på det där. Och lustigt nog förstår du då, så har det kommit en plan då, vi vill filma och testa alla, alla barn i världen. Ja, ja men. ja men det är ju konstigt. Eller med hur? verkligheten träffa dikten typ? Ja, men lite grann sådär. Jag vet inte. Ja. Mm. ja det verkar gå ihop sig med den här folkbildningen skulle vi säga. Men jag, vi, först kan vi väl konstatera att det är den 6 nionde 2024. Det är fredag och det är dags för ett Frittas mys! Mm. Med kulspruta liksom sådär. <laughs> ja, <var det? skratt> ja. Och kulsprutor är ju särskilt mysiga. Det ja, det är det. Det är sånt som man tycker om som barn som låter sådär mycket liksom. Ja, någon oss var inte som mm. alla andra barn i så fall. Ja, men allt som smällde var ju roligt. Nej. Jo. Det var det. <laughs> du visste. Det var jätteskojsigt jättesko... när det smällde Det var inte tråkigt, det var jätteskojsigt, det var ett jävla oväsen, störande Ja, kan man kanske tycka, men det är det inte mm. Nej. Jo Ja Och innan vi börjar med det här tror jag att vi faktiskt hugger tag i det här med att tacka nu för det mm. Det får man nog säga är det ligger väl i tiden Ni förstår att den roll ni spelar och fyller i det här är av avgörande betydelse för det här landet. Och väldigt många saker går ju in nu här utifrån vad vi har sagt ska hända. Och Det tror jag är ganska bra att hålla i minnet och det innebär att vi mäts ganska noga nu. Vad vi så att säga står för, vad vi tycker, hur vi resonerar, hur vi uttrycker oss. Det är viktigt och där gör ni en jättefin insats verkligen för mänskligheten i stort och den svenska befolkningen. Verkligen det varmaste av tack för det. Så även för gåvor på Swish och på Patreon och för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Ja, jag bara skriker på skriker <laughs> hunden. Säger ja, det? Det är alldeles för tidigt. Ja, och att ni då hakar alldeles på telegramtjänsten. Telegram mm. Och nu kommer en film alltså här och, och... är upprörd alltså. Men det är ganska ofta så det gör inte så mycket. Mm. <laughs> men, men nu då för i hela helvete nu då? skriver han ett inlägg här och, och sen kör han artikeln. Och då vill man vill testa alla barn i hela världen. I Paris kommer det här från då. Alla barn i hela världen ska filmas, utvärderas och testas. Allt för att hitta framtidens idrottstalanger. Här kan man ju flika in lite näsvis då att eh, man kan ju lika bra leta efter något annat ungefär som man gjorde vid mönstringen. Leta efter talanger på andra saker kanske. Ja, ledarskap, Eh, talanger som kan innebära problem för systemet i stort. Och det behöver ju inte utesluta det andra när de letar efter saker. Nej. nej. Och, och vi vill att de nationella kommittéerna får veta att det är inom deras territorium finns ett specifikt barn med det här namnet och de här egenskaperna säger Leander Leandro Larosa, digital marknadschef på internationella olympiska kommittén. Ja den där internationella olympiska kommittén kan man säga därmed... Ja Det var väl som det var redan innan va? och vi har ju haft mycket Gunilla Lindbergare och såna här grejer i den där, den där soppan. Mm. Och så har vi haft Arne också inblandad i allting, det ska man inte glömma. Vi ska på. inte glömma Arne oh, i detta... Nej, nej, nej. Det ska vi inte göra. Ja, den 24 juli 24 alltså, i kongresspalatset i nordvästra Paris har den Internationella olympiska kommittén kallat till presskonferens. Det är en av många, det här, sommar, här, när sommar OS ännu inte hunnit invigas. Eh, rubriken AI och talangutveckling har inte rönt överdrivet intresse bland världens sportjournalister. Nej, för, för de är ju intresserade av, av sport och såna här grejer och ser inte att det här i, till uteslutande delar handlar om någon form av social ingenjörskonst. Och att det här är bröd och skådespel. För den produktiva realvärdeförädlande nyttan alltså med, med OS och sådana här mass... Speciellt de här masshysterisporterna alltså. Det är det som det är bara. Och det fattade redan Caligula höll jag på att säga. Mm. Jo men det är ju sen gammalt. Ja, sen ja det är sen gammalt, ja. Ja, ja jävligt gammalt. Ja. Eh, det är bara en handfull i salen och, men vad de två herrarna på scenen ska berätta kan snart revolutionera hela idrottsvärlden. Ja, Ilario Corna är IT-utvecklingschef på Internationella Olympiska Kommittén IOK och beskriver tillsammans med den digitala marknadschefen Leandro Larossa hur organisationen utvecklar en webbapplikation web för att mäta talang. Nu, nu är planen att kabla ut appen så att föräldrar i hela världen ska filma sina barn för att se om de är skapta för en karriär inom idrotten. Och de lovar helt och dyrt att de ska inte använda det här. På något ja men då så. Ja. Då så. Och det är inga pedofilers våta dröm det här heller att får man massa filmer på barn. I... Absolut inte. Det har aldrig funnits en ja. pedofil i hela idrottsvärlden. Nej men så är det ju. Det är ju ja, en... ja. ja. ja det, är, det är ju konstigt alltså. Mm -hmm. ja, IOK har själva testat applikationen i Senegal där ungdoms-SM ska arrangeras 2026. Över 1000 barn filmades där när de genomförde ett antal fysiska övningar var på den nationella olympiska kommittén identifierade 48 unga som så lovande att de nu involveras i internationella utvecklingsprogram. Ja, jag börjar svettas direkt alltså. Leandro... Du, jag bara, jag bara, Jag ska bara hämta dig där i 12 sekunder, det är slut. Aha, nu ska du gå och hämta siggen liksom här. Och sätta dig och röka förstås. Liksom. Ah, ja, Ta, Bli inte överraskad om man börjar röka nu det i alltihop. Det är så jävla fräcket alltså. Ja. Ja, Le den här Leandro Larosa hur som helst. att tycker på storheten i att applikationen ger alla barn. I han tycker att storheten ska nog vara hela samma möjlighet att bli upptäckta att utvärderingen dessutom sker på ett objektivt och tekniskt sätt. Att det är rättvist alltså. Jag måste säga att det är väldigt rörande att se alla i Senegal som oavsett vilka förutsättningar de kom från genomgick samma test. Vissa av barnen kom hit barfota och sen kom vi med det här, den här tekniken och den ger alla en chans. Och, och 5000 ledare kan ersättas, ja. Mm. Men den stora frågan om applikationen verkligen kan mäta talang har argentinerna svårare att besvara. Konstigt. Mm. Säger vi att de här killarna kommer att bli bäst i världen? Jag vet inte. Det är en hel process att utvecklas till en elitidrottare. Men vad vi gör är vad vi tycker är vår fantastiska organisationsroll. och Det är att tillhandahålla ett verktyg till alla och inte bara till de som har råd. Vi jobbar för att distribuera det här till alla, till alla nationella olympiska kommittéer i hela världen. Och det, det, det är där vi tror vi gör en väldigt stor nytta genom att fler, ge fler möjligheter oavsett var de bor. Ja, men igen, kan appen identifiera talang och vad är annars poängen med den? Där också på en fråga om fotbollsspelaren Leo Messi. Hade han som liten och tanig fotbollsgrabb fastnat som talang i appen? Bort på IOK-Argentina själv påpekar att, att Messi fick nobben av Buenos Aires-klubben River, River Plate. Men eh, räddades av ett annat par fotbollsögon i spanska FC Barcelona. Han, han trycker sedan på hur appen i alla fall har gett en objektiv analys. Vad det nu är för något. <laughs> Ja, men det, det är väl den som gör det helt själv då utan något. Ja, jag vet inte. Att... Vidare berättar La Rosa en jävla massa stavfel i den här artikeln också. Berättar okay. La Rosa hur han under sin tid i Argentinas olympiska kommitté var med om att designa ett talangprogram för hemma-OS Buenos Aires 2018. Hur kommittén då utbildade 5 000 tränare för att utvärdera en halv miljon unga potentiella talanger. Hur det ledde till landets mest framgångsrika ungdoms-OS någonsin, men att hela programmet var extremt kostsamt. Nu kan 5000 talang talangspelare ersättas av en app. Men frågor lämnas återigen åt OS-fadern. Var mm. Varför blev Argentina inte mer, mer framgångsrika på seniornivå? Eller, det lyckades uh, ungdomsspelen 2018. Ja, 2020 och 2024 blev det hälften så många medaljer som 2004 och 2008. Mm. Var det fördelen av hemmaplan och inte en lyckad talangidentifikation som skapade framgången? Lyckades kommittén identifiera potential inför 18 eller bara vilka ungdomsidrottare som råkade ligga längst fram i det tillfället? Frågorna hopar sig alltså. Mm. För hur kan appen förutse potential när den inte vet någonting om en ung Idrottares historia? Ja, det kan man faktiskt eh, tycka är en motiverad fråga i det här. Om jag, var, om jag är en tioårig tyngdlyftare som lyft vikter i fem år bör jag rimligtvis vara starkare än min kompis som inte lyft vikter alls. Med tanke på det, Men kan ni verkligen slå fast att den här appen mäter talang och inte bara nuvarande förmåga hos en ung idrottare? Ja, säger illa som om det var en självklarhet och utvecklar sen om det, är ditt exempel, om det som i ditt exempel kommer självklart en specifik ung prestera mycket bättre, det är naturligt. Utan att svara på frågan går argentinaren sedan in i ett annat exempel. I Senegal hade vi en grupp Wushu-utövare i en kinesisk kampsport de var redan i full träning och kom till och med med i sina Wushu-kläder. De testade sedan samtidigt som en annan grupp idrottare som har tränat sprintlöpning tid. och visade det sig att en av Wushu-utövarna var mycket snabbare än löparna. Vad är det här tänkte vi? Den här appen är ett sätt att mäta potential men sen bestämmer han vad han ska göra. Ska han fortsätta denna kampsport eller ska han byta till sprint? eftersom han nu förstått hur duktig är i en specifik gren. Larosa svarar inte heller på om appen verkligen mäter pojkens förmåga att utveckla, ut, eller utveckla sina sprintegenskaper eller om den bara visar att han just där och då var snabbare än sina jämnåriga idrottare eller friidrottare. Mäter den hur ska? ungarna tycker det är att göra det de gör? Mm, mm. Det tror jag inte. Nej jag vet inte. Det känns som det där är ingen bra alls. Alltså, faktiskt. Nej, nej. Det där kan missbrukas. Så ja, det. Ja, Jag skulle säga att det är nog gjort för att missbrukas. Det är inte utan att det... Jag tror är den, där det den där filmen handlar om det. Och, och man skulle kunna säga så här att de som blir eh, rabiata och drivs av förstörelselusta. De är, är, är röda i sammanhanget. Inkategoriserade så. De som har ledaregenskaper och kan påverka folks tankar, de är orangea. Och de som är talangfulla och, och ja, så att säga, skulle kunna bli bra i vår här saga. Ja, de är blå eller gröna helt enkelt. Men de röda är bara avliva rakt av, alltså. det där är inget bra. Och, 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 och de orangea är det också bara avliva, så kan man inte ha det. Säkerhetsrisken. Ja, det slutar ju med att två sådana där orange har varsin armé. Alltså. ihop men, Ja, ja, först ja. Men sen så är den ena en, en förräd, en, en falsk orange. Ja. Ja. Mm. ja. Faktiskt alltså. Det jag tycker är intressant är att det här kan visa potentialen hos en aktiv för en nationell olympisk kommittén. Är det någon jävla självändamål att ha en nationell olympisk kommitté. Jag tror, jag börjar känna att det absolut inte är det. Och, och, och sedan är det deras beslut om vad de vill göra. och ta. Jag ska ju skriva da, eller, da, eh, uppsats också, så det, man vet ju inte riktigt. Eh, men är det här ett definitivt besked om någons potential? Att, att om du gör det bra ifrån det här så kommer du bli nästa Usain Bolt. Mycket kan hända i utvecklingen av en idrottare, inte bara fysiskt, utan även mentalt och näringsmässigt. Det här mäter inte alla de faktorerna. Man kan säga så här att utan... Man blir vad man äter liksom och, och tanken styr handling. Sådär alltså. Så det, jag vet inte. Det kanske är bra att väga in de där grejerna helt enkelt. Det kan det nog Ja, det här mäter specifikt sex eller sju olika fysiska övningar för att förstå om det har potential att utvecklas. Och Man vill alltså att alla ska kunna testa sina barn. Mer specifikt om appens funktion kan kommittén inte heller, eller kan inte bli. Då. Anledningen är att IOK just nu undersöker hur inte minst insamlingen och hanteringen av personlig data ska genomföras utan att bryta mot några internationella eller nationella lagar. Ja, det här med integritet verkar inte vara så viktigt heller. Hela tiden och det kan du heller inte begära i ett övervakningssamhälle. Nej men vi vill att alla ska kunna ladda hem den här appen gratis och, och testa sina barn hemma så att vi eh, sen kan processa datan och skicka tillbaka den till den nationella kommittén så att de får veta att inom deras territorium finns ett specifikt barn med det här namnet och de här egenskaperna. Verkar inte det fint? Så säg. Alt, Altrismen blommar. Ja. Mm. Och eftersom vi är den internationella olympiska kommittén vill vi ge det här verktyget till alla. Mm. Till välutvecklade länder men också till nationer som inte har råd att utveckla den här tekniken själva. Datan ska hållas hem, hemlig för alla utom de nationella kommittéerna. Detta bland annat för att motverka att barn som inte lyckas väl i testerna tröttnar och ger upp i idrotten. Mm. Ja. Har ni tänkt Så de ska hålla på med någonting de är kass på alltså? Ja. Eller vad? Har ni tänkt er en minimiålder för barn som testas då? Ja, jag, jag tror inte att det rent tekniskt finns någon lägsta ålder och vi har inte specificerat någon heller. Men det är en del av det vi måste analysera tillsammans med våra advokater. Det är också därför vi idag inte kan ge ett rakt svar på när det kan lanseras. Men, men det här har vi berättat om. Det vi har berättat om nu är vår ambition och vi är övertygade om att det här är något fantastiskt som vi som organisation kan tillhandahålla för att ge fler större möjligheter. Där avslutas presskonferensen i salen i Paris. På väg ut får de närvarande journalisterna sedan lämna sina mejladresser för att senare få en länk skickad till sig med en video från IOKs testverksamhet i Senegal. Men innan alla hörde lämna salen Vinka Leander och fram Sportbladets utsändare till podiet i ett sista försök att dämpa ja, en uppenbarligen då illa dold förtäckt skepsis. Du har intressanta frågor. Det är bra, säger han då på, på äkta Stockholmsbyråkratprosa. Ja, undertecknat påtalare sedan att motsägelsen i att det här lanseras med sådant självförtroende samtidigt som ledande idrottsforskare, eh, likt kanadensaren Joe Baker, och sin sida propagerar för helt, att helt skrota ordet talang. Detta då Baker menar att utvecklingen av en idrottare är för komplex för att samlas i ett sådant banalt begrepp. Då avslöjar Rosa La Rosa huvudskälet till att appen utvecklas och, och det har väldigt lite att göra med möjligheten att faktiskt identifiera idrottstalanger. Ja. Skälet är istället att den fyller ett inarbetat behov. Det är viktigt att förstå att de nationella kommittéerna redan använder sådana här tester, men att de idag gör det analogt. Det är därför vi gjort det här. Det är hela anledningen. Ni, ni, gör, redan, eh, ni gör redan det här och, och det här är ett verktyg för det. Om, och, om de därmed tänker fortsätta på samma sätt som i framtiden eller förändra det, det får vi ha en ny diskussion om, säger Ja. Ja... The Darkest Minds heter filmen. film alltså? Det mm. hade premiär igår tror jag eller förrgår. Okay. Mm. Det var ju konstigt. Mm lite udda så här. Mm. Man låste in dem på läger helt enkelt också. Mm. Ja. Det mm. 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 kommer det glada skrattande gubbar förstår du. Hade inte Kamala Harris då alltså medlemskap? Ja, det kan man fråga sig. Det hade hon va? Det sägs ju så. Ja, i ryska kommunistiska partiet va? Från ja, det så, ja. 84 till 91 tror jag. Ja, det var det mellan ja, 80 och 90 där. Det, mm. det, det var mindre än tio år, men det var över fem. Mm. Ja, det hade han trodde Lutten, också, eller det var hans farsa va. Ja, Morsan mos, mos, också var i farten där va. Morsan har varit i farten ja. ja. Hon blev gängad av hela Rolling Stones på samma kväll också. Det vet och, jag om och Mick Jagger han sa det i alla fall. Då. Lite mm. och, och Mick Jagger han, han uttryckte sig då ganska, ja vad ska man säga, hovskt eller hövskt kanske man ska säga. Och, och sa någonting i stil med a, a, att Trudeaus mamma var en mycket stor beundrare av Rolling Stones. <laughs> ja, ja. Men, men, men Donald Trump han tyckte det var lite fjompigt så han gick ett steg längre. Och, och, och sa att det finns en god möjlighet att, att eh, Trudeluttens pappa heter Fidel Castro. <laughs> mm. och, och sen visade det ja. sig att det fanns semesterbilderna. när de semestrade ihop med Trudelutten. Eller ja, Trudeluttens ja. familj och, och Phil Castros hade party där på Kuba då på något vis. Jag vet inte. Och, och, och de var ju sådana här Svingersfantaster också. De här föräldrarna. Mm. Fri kärlek. Ja det där är konstigt. Mycket konstigt. Mycket konstigt. Mm. Och danska Vino han är ju alltså då am ansvarig för valkampanjen. Eller presidentkampanjen. Han är ansvarig för hela internet. Ja det också. Men nu är alltså presidentvalskampanjen 2024 för Donald Trump. Mm, och det kanske det. man ska säga. och eh, Han har då eh, gjort något speciellt den här gången. Alltså, det måste man säga. och Han har eh, delat upp det här i, i massa olika delar då på sin twitter-lex-sida. Och talar om vad Donald Trump ska göra. Och det får man ju nästan anta då är... Ja, vad ska jag säga? Ja... Han, han borde väl veta ungefär hur eh, opinionsbildningsklimatet ser ut i USA och hur långt man kan sikta och så vidare. Han är nog inte den som har minst koll på det. Nej, nej. man verkar faktiskt ha mycket koll på lätt, det. Ja. Lätt insatt. Ja, och det här med att motverka inflationen och, och eh, få igång den här tillväxten då och skapa en egen amerikansk eh, ja, välståndsfond för att investera i fantastiska ja, nationella grejer då, då för att gynna den amerikanska befolkningen. Och det, det är den sista av de här då. då. Och, och, och sen finns det liksom en massa sådana här då som man alltså radar upp. Och, och det kan man ju undra faktiskt. Och det här med skattesänkningar. Det har vi sett på fler håll alltså. Samtidigt. Ja, konstigt alltså. Och ingen skatt på, på dricks och ja, ingen skatt på... på... Med ett schysst ekonomiskt system och sunda betalningsmedel så behövs mm. det inte så jävla mycket skatt faktiskt. Men problemet är, ju... är om man flaggar för det här direkt här nu då. Mm. Då, då känns det ju som att det, det kommer att komma rätt många hugade spekulanter som tycker att ja, men det där kanske inte blir så bra för då blir det ju så här och så vidare. Mm. Mm. Och han tänkte utse Elon Musk också. Till ordförande för en sån här effektivitetskommission då. Som har uppgift då att göra en total finansiell revision. Alltså, all alltså. Byråkratiöversynsman. Ja. Mm. Det kan behövas alltså, om vi ska komma till rätta med den här jävla Stockholmsbyråkratin. För det är den som är målet. Ja. Även om vi befinner oss borta i USA. Ja precis. Och ja... Han kommer göra jättemycket, eller en historisk insats för att befria ekonomin från den här regleringshetsen då. Mm, jag vet inte vad med andra, han ska... med andra ord så ska han ta banksystemet. Uh -huh. För det är det enda sättet. Ju. Uh -huh. Och jag vet, ja, det, det påminner mig lite grann om den är schweiziska bankiren. Fast nu ska du Det, uh -huh. då, var det då var det det tyska banksystemet. Nu är det hela världens banksystem. Mm. Då var det pundet som var världsvalutan. Nu är det dollarn. Mm. Mm. Sen har vi då ett imperium som ska falla. Mm. Mm. Ungefär så. Ungefär så, ja. Ja, ungefär ja. så. Då ja. Så vet vi nu vad vi har att Sen är frågan hur det ska spelas ut, men det är det som måste ske. Ja. Och, och han kommer att avsluta the green new deal, alltså? Ja. ja, det hoppas jag verkligen. Maken till ekonomisk blåsning. Det, ja, det är bara det föregående systemet som är Ja, det. Är väl så Ja, ja, ja. Faktiskt. Ja, men jag kommer igen nu, gröna obligationer och grejer. Ja. Oh. ja. Han skriver ju något bra om det, för det är ganska länge sedan. Vad heter han? Engdahl. Ja. Han är rullstolen, vet du. Han skriver mm. om det här med gröna obligationer och sånt. Och det ja, William Engdahl heter han, Det gör han nog, ja. Jag, mm. jag intervjuade honom någon gång där på... Ja, jag vet. Ja, det var ju... Det var jävla hundra år sedan alltså. Men du fick klart hålla tala om det där med i innan? Ja, det fick jag. Mm. Mm. Och sen så det han rota i gröna obligationer och grejer. Mm. Och, mm. och man hör ju, det var länge sedan såg jag såg ja, jag, hur Jag var, i rätt, ganska, jag var i ganska hårt inne på rasbiologin och såna här grejer då med honom. Och, och Margaret Sanger och det här för så du mm. USA, han hade ingen aning. Vet du. Nej. Noll koll liksom. Det kan jag mycket väl tänka mig att han inte hade, men nu har, mm. man... nu har han. Vi tog lite tid helt enkelt som vanligt. Mm. Mm. Ja, man var sedan utan, utan tid har vi ingenting alls. Fan. Nej men vad fan det är klart alltså. Ja. Mm. Och, och, president ska, Trump ska göra husmarknaden, bolånemarknaden mycket mer mm, tillgänglig alltså. När den här inflationen är hemid. Då. och, och okay. räntorna kommer falla dramatiskt. Inflationen kan bara tämjas om du gör något åt det finansiella tillväxtkravet som är en mekanisk mm. funktion i nuvarande system. Ja, jag hörde på X22 igår tror jag det var att... Eh, ja, det här med skulderna alltså. Det, det, de är ju skapade, de är ju födda i synd höll jag på att säga. Men, ja, och frågan är hur det blir med allt det där då. Ja, det blir ju skuldavskrivning. Men, <laughs> det, men det, det, det blir ju ändå, liksom, hur man än gör. Aa, mm. Again, mm. Det är bara en fråga om hur det ska gå till. Alltså, Aa, ska och skriva. Det här måste alltså Eller? ske i någon form av ordnad form för annars äh, ja, så kommer det bara krylla av ensamma galningar som är missnöjda. Jag har ju någon sån där som skickar... Han inte Mr Deep State då, på, på mejlen. Alltså, och han skickar då uppmuntrande mejl om att det går dåligt för Donald Trump nu. Vår frälsare kallar det, inte min, det är min frälsare. Så, <laughs> Okej. Okay. Ja, är det med andra ord Mr. Deep States baneman då. Och... Ja, ungefär så. Han, han verkar, jag, jag vet att han skickar till Cornelia också faktiskt. Men så inte till mig tack lov och lov. hör du det här så behöver du inte börja heller. Nej, nej. nej. Och, och nu har det ju varit en sån här skolskjutning. Igen. Det där är ju lite märkligt alltså. Mm. Måste man ju säga och, och nu, nu kommer det ju fram uppgifter då att han har ju terapeuten här och går på tunga ja. medicinering dessutom. Och så sitter han också i förnamn också för skull. Och det här skull. Ja, na namnet är väl inte gemensam nämnare i alla de här fallen. För alla nej, är nej. Men, nej. men ur, all, alla har terapeuter terapeuter går på tunga mediciner. Ja. Det och, men, men det går ju liksom inte att, att förbjuda, det gjorde man ju i Sverige då när Mijailović var i farten där också. Knivar måste vi ta bort. Vi måste ta bort allting. Mm. Mm. Men, men om, då, det, om då, det är så då att äh, man till exempel fick ha skjutvapen om lärarna fick ha skjutvapen. Mm. Då skulle det inte det bli så. så mycket skolskjutningar där. Nej, det är inte skitsvårt att förstå att de som är kriminella bryr sig inte om vapenlagar. Och de är görnöjda om andra inte har vapen. Och, och det, det är ju kanske därför den här det... skolskjutningen är just skolskjutningar för där får man inte ha vapen. Det skulle kunna vara så. Ja. Mm. ja det... och, sen, och, sen, och sen och sen naturligtvis, ja, men vad handlar det om då? Ja, men det handlar om att skapa opinion för att ta bort en beväpnad befolkning. Ja, och varför kan det vara bra att ha en beväpnad befolkning? Jo, det kan vara bra att ha en beväpnad jo, en befolkning. Oh. Migranter som är beväpnade, för de är ju beväpnade. Och de här vapnen som rör sig i eh, syndafloder över geografin i, i världen. Alltså det, det är ju... Ja, vad konstigt. Och, och jag menar som svensk ska man kanske inte eh, allt för mycket med, med, med sin humanitära Stormaktsambitioner man tänker på vapensmuggling, Boforsaffärer, mutor, Indien, haubitsar, Robot 70. Eh, och så vidare och så vidare. Vi kan gå hela vägen tillbaka till Bredsvärd för det är inte alltså <laughs> så farligt. Det gäller liksom. vapenexport. Ja men eller hur, det har ju varit lite sådär ja, under lång tid. Alltså. Ja, ja, ja. Hur som helst, det var på onsdag morgon lokaltid som polis och räddningstjänst larmade som skolskjutningen i Appalachie High school i en liten stad utanför Atlanta, Georgia. Två lärare och två elever dödades och nio personer skadades. En 14-årig pojke som var elev på skolan greps bara minuter efter dådet och åtalades senare för mord. Något motiv har ännu inte offentliggjorts. Pojkens pappa åtalas nu bland annat för flera fall av vållande till annans död eftersom pappan var medveten om att sonen hade ett vapen. E e jaha. <tryck> jaha, vad ska man säga nu? <trycks> Mm. Jag visste också att han hade ett vapen. Ska är också åtalas ja. ja, Anklagelserna mot honom är direkt kopplade till hans sons handlingar och att han tillät sin son att inneha ett vapen säger Chris Hose, chef för polismyndigheten i Georgia. Bröt han några lokala lagar? Ja, ja, Om han man... inte gjorde det så... Ja, enligt arresteringsorder som nyhetsbyrån AP tagit del av ska pojken använda ett halvautomatiskt gevär vid Dödsskjutningen i ar 15 då, kan vi gissa på. Och, och, men det här är ju lite intressanta för de här beväpnade migranterna eller terroristerna, migrerande terroristerna som finns överallt nu, inklusive i Sverige. Mm. De har ju inte liksom grytpistol då med ett skott. Är det är ju så. Och, och är det tio som kommer med varsin Kommer tio stycken och du har fem kulor i ditt vapen bara då har du problem. Det där är inte skitsvår matematik. Nej. Har du ett magasin med fler än tio då har du lite bättre ja. Det där är inte jättesvår matematik. Nej, nej. Nej. Redan förra året förhördes pojken av polis som ett hotfullt meddelande på sociala medier men annars har han tydligen ingen sociala medierhistorik knappt det där. Också ett gemensamt dråg med alla de där presidentbördare och skolfotade. Men pojken nekar då till att det var han som låg bakom hotet och motstridiga bevis gjorde att polisen inte kunde gripa någon. Vad konstigt. Ja, enligt en rapport från sheriffkontoret i närliggande Jackson County. Vi gjorde allt vi kunde med den information vi hade. Janice Mangum, sheriff i Jackson County. Fallet i Georgia är det senaste där föräldrar hållits ansvariga för sina barns agerande i skolskjutningar. I april dömdes ett föräldrapar i delstaten Michigan vars son dödade fyra elever, 2021 till minst 10 år. Dels för att de inte sett till att säkra ett skjutvapen de hade hemma och dels för att de agerat likgiltigt gällande tecken på deras sons psykiska hälsa som hade försämrats då. Ja... Mm. Konstigt det här. God, konstigt. Ja, jag... mycket mer slumpigt det är det. Jag tror vi står inför något men annars andra ska man säga så här. Jag, jag tycker tecknen ligger i tiden. Furusund var ju Sundsvall förleden. Det, var... mm, det är en dykbåt vet du. Jajamän. Ja. Mm. Mm. Ingen Belos, alltså, inte sådär stor. Den här är mer diskret liksom. Det ska inte synas så jävligt liksom. Mm. Nej. De, de måste ju ha lokalkännedom här Men De var inte dök någonstans i Sundsvall då? Alltså, samtidigt. Nej. Ja, de låg ju vid kaj i för De kanske dök vid, kaj vid kajerna då. Det skulle de absolut kunna ha gjort. Jag vet ju själv det är en gång i tiden då, var i basförsvarsorganisationen i marinen. Så kan man ju säga så här om en vid Fridsholmen till exempel var ju så här favoritövningsplats då. En KFP, en krigsförtöjningsplats. Alltså, då måste man söka av den här jävla förtöjningsplatsen så det inte var fullt i miner där när kom. Det, det var, inte, var inte så bra då, liksom. Nej det är ju dåligt. Om... Ja men precis. Och, och här skulle man ju kunna säga, var det, hade du det i sådana fall möjlig mått. I de här tiderna nu, om vi pratar om att det går, ju lite, går ju lite rörigt till då med, med kamalen som, eller kamelen som kommande resident då, eller vad fan vi ska säga då i alla fall en stund alltså. Mm. Mm. Och, och ja, och, och till Biden som erkänner då att han har. Ja, skattefuskat. Skattefuskat ja. Mm. Han är... Ja, då kan man ah, säga så här då, om det skulle komma ett amerikanskt statsbesök till Sundsvall. Uh, ja, för det, för, det, jag vet inte hur stora, uh, vad det är för typ av marinenheter som har varit där tidigare. Har jag har i alla fall sett en massa bilder på dem, en Massa nazistbåtar i Sundsvalls hamnar. Uh, men, men då är det ju inget bra läge då, liksom, om det kommer en amerikan och lägger sig vid kajen där. Uh, och någon, och någon <laughs> smäller den där, för då vet vi vem som kommer få skulden. och då kommer det bli tjuriga miner. Om man nu bjuder in gäster och, och de exploderar när de kommer då blir det tjurigt, mm. helt säkert. Ja, Bidens son erkänner alltså. Han slipper rättegång. Då kan man ju säga så här då att underlivsporslinets avslutande uppgifter det blir således att beråda sonen. Sen onekligen, det är ju läge för det, så kan vi säga. Mm. Det är det ju. Men det är ju inte helt säkert han gör det. Jo, det gör Ja, det ser så ut alltså. Han erkänner mm. sig, sonen alltså, ba Hunter. Han erkänner sig utan förbehåll skyldig till skattebrott inför en rättegång i Los Angeles. Därmed går målet inte till rättegång, vilket Biden vill undvika. Han avsäger sig dock alla möjligheter till en uppgörelse med Åklagaren och han riskerar upp till 15 års fängelse och böter på en miljon dollar. 15, 17 du jag naturligtvis i landar annan till? Ja, det är klart. Men vi vill inte ja. ha mera 17 i Svenska Dagbladet? Nej, okej. fan. Det okej med det. Ja. Rättegången rör misstänkta skattebrott på 1,4 miljoner dollar åren 2016 19. Hunter Bidens advokat Abbe Lowell sa tidigare under torsdagen att bevisen mot presidentsonen är överväldigande och att Biden skulle förklara sig skyldig men hävda att han inte begick brott medvetet. Eh, åklagaren i fallet godtog dock inte detta. Han har inte rätt att förklara sig skyldig på grund, grunder som bara gäller för honom, eh, sa åklagaren Leo Weiss. Det mesta tyder därmed på att en rättegång skulle inledas. Ett val av jury var bara timmar bort när det nya beskedet kom. Nu blir det alltså ingen rättegång. I ett uttalande säger han till Biden att han valde att erkänna sig skyldig för att bespara sin familj ytterligare en rättegång. Och det kan man ju säga, den pinsamma rättegången vill man inte ha. Men det gör ju ingen, det finns ju fler brott. Ja, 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 det kommer. Mm. Vi glömmer inte att den här hanten av någon oerhört oh utsäglig anledning, märklig alltså, så lämnar han in sina datorer och glömmer av dem på reparationsverkstaden. Och sen hamnar de hos, vad heter han, Rudy Giuliani. Ja, det var ju jättemärkligt allting. Ja, det där är en historia man kan ja. tro på. Ja. Jag kommer inte utsätta min historia. familj för mer smärta, fler intrång i privatlivet och onödig förlägenhet. Jag har utsatt dem för mycket genom åren, men jag kan bespara dem det här och därför har jag bestämt mig för att erkänna mig skyldig, skriver han uttalande. uttalandet. Straffen kommer att meddelas den 16 december. Hunter Biden har tidigare dömts för illegalt vapeninnehav under elva dagar. Han ljög när han ansökte om licens för vapnet, vilket kan ge honom ett fängelsestraff. Biden hade missbruksproblem när brotten så, men jag kan ju säga så här, jag, jag skulle inte bli förvånad om han blir benådad i alla fall. Ja. Jag tänkte, vad sa du, domen skulle falla 16 december? Ja. Efter valet. Ja. Kan han bli benånad, benådad innan han blir dömd eller? Har de ja, som vi, vi tror, i Sverige jag, typ? Äh, <laughs> Nej, jag vet fan inte alltså. Eller måste han bli dömd innan han kan uh... bli Ja, ja jag vet typ. inte. Jag menar att 16 december, det låter ju inte som om skulle se vad är läget för att benåda honom då? Ja... ja. ja. ja det, det, det låter ju inte som det. Men det kanske är någon annan mm. som har... Som sagt, han har, ju gjort en, han har ju gjort en del grejer som är, är bortom klumpiga och allting han har ställt i, alltså... kan man säga. Ja, Det kan man säga. Och sen har vi ju kyrran, då som glömmer sin dagbok. Ja. Det är en jävla glömsk Ja, men eller hur liksom? <laughs> ja. ja, det är ju spännande alltså. Det är inte ospännande. Är det inte? Mm. Ja. Nej, men det, det är ju lite speciellt ändå alltså, när, när det här kommer slag i slag alltihop. Ja, ja. Som sagt var, den här veckan ja. var ju lite mer innehållsrik än förra veckan. Mm. Och Sverigedemokraterna har svårt att hantera Trump och nu kommer det här som jag... Sverigedemokraterna har svårt att hantera verkligheten precis som alla andra jävla politiska partier. Ja, men det visar sig nu. Det. Mm, men det visar sig trots allt det här. Det verkar vara ett tompaket hela Sverigedemokraterna. Ja. Utom no ett, för några få utvalda namn som man noga publicerar i Svenska Dagbladet mm. idag. Resten verkar vara mest skit. Mm. NATO-medlemskapet förändrade Sveriges relation med USA för alla utom Sverigedemokraterna. De har fortfarande lika svårt att hantera Donald Trump. Ja, Joel Fransson tänker först, över, tänker först över natten. Sen tänker han ytterligare två dygn. Han behöver tänka, säger han till mig. Frågan är enkel. Ska han svara på frågor från en journalist om varför han, han hoppas att Donald Trump ska bli vald president i USA eller ska han inte det? Josef Fransson är riksdagsledamot sedan 14 år. Han är ingen duvunge. Då har det hans alltså jävla jobb och sådant. Så. Ja, men det vet ju inte jag om det Som sagt, det, det kanske är som med Hunter Biden. Vad, vad vet jag? Ja, och, och det är klart att då måste man ha koll på en jävla massa saker och så vidare. Han har twittrat om att han stöder Trump. Han skriver att, om att USA stup i kvart den han skriver om det, det en i alla fall. Hans flöden på sociala medier är så fyllda av länkar och kommentarer till amerikansk politik att han blir anfodd när man scrollar och efter får svårt att slå ifrån sig frågan hur han hinner med den svenska politiken om han alls är intresserad av Sverige. Det där tycker jag är ett stycke som är lite tänkvärt alltså. För det är väl så att om du ska ha ett Ja, var kan du inte ha liksom, det här gamla gänget från eh, helikopterplattan liksom, eller från Sölvesborg? Det duger inte riktigt. Det gör nog inte det. Nej. nej. Men samtidigt... så, jag vet inte, Det kanske måste finnas en struktur. Det måste, så att säga, bli en övergång här på något vis som... Ja... Jag vet inte. Jag menar, de, de behöver ju uppenbarligen en ny parti-ideolog. De... Uh. Eh, uppenbarligen så behöver de lite grann om ekonomin också. De behöver lite grann om det själsliga. Alltså. Partiideologen kanske är det bra där också. Sen, eh, jag vet inte, det polisiära. De det. Det polisiära. De behöver... Inrikesminister måste man nog ha en ordentlig rackare. När, när... Det men nu, kanske något med gendarmeri, jag vet inte men jag tycker den verkar konstigt alltså. Han sitter ju mest intresserad av hur, vad som händer i USA. Han kanske har en aning om att det här kommer slå in i Sverige. Jag har I en... han inte det? Det är synd om Ja, och, och i alla fall så verkar det så på Svenska Dagbladet, så vill intervjua han just om det här. Mm. Jag sitter och läser motioner nästa vecka men vi kan tala imorgon, säger han första gången jag ringer. Han svarar gärna på mina frågor. Frågor förresten, det är väl egentligen bara en sak jag undrar. På vilket sätt är det bra för Sverige om Donald Trump vinner presidentvalet i november? Ja, det kan jag också svara på. Mm, gör det. Mm. <laughs> då får vi bort den djupa typ på sikt. Ja. det är det bra? Ja, jo då sprakar luren från tåget till Skövde. Jag sitter illa till just nu, men vi kan prata om det imorgon. Fransson har en underbar västgötska. Han är djupt rotad i Skövde. Skövde som ingen behövde. Skööövde. Staden ingen behövde. Ja, men av skäl som bara den Sverigedemokratiska valberedningen begriper. Ja, så är han alltså företrädare för Jämtland i det svenska parlamentet. Ja, är inte det underligt? Det känns som att man på något vis har underhållit det här på något konstigt sätt. Det känns ju inte vidare lokalpatriotiskt. Äh, skövde eller Rövde, liksom, jag vet inte fan. Alltså. Men, men alltså, håll med, du måste ju hålla med mig om att eh, ...någonting är ju lite annorlunda i det här. Ja. Han, han sitter mest på nätet och, och, och följer den utrikespolitiska utvecklingen. Och, och företräder dessutom en, en annan region där man själv kommer ifrån. Vilket naturligtvis inte behöver vara någonting dåligt. Det känns oerhört jävla svårt oss emellan. Alltså, så ingen annan känner till det bara. Ja, så så har jag svårt att se vem fan från Sundsvall som ska sitta var någonstans efter det här. Ja. Det kan man säga. Mm. Men det, fan, det gäller ju hela, det gäller hela landet. Ja, alla då får väl de... Alla, vad fan har vi? Okay. Finns det någonting vi kan ha på? Ja, och har vi det, så, så lär de ju inte ha tjänat på att skylta med det. i Så fall så är det, givetvis. Det tror fan, det. Mer ledare än så är de alltså inte. Nej. Ja... Morgonen efter ett sms. Jag vill, jag vill med detta meddela att jag nu lägger tak nej till intervjun då jag känner mig lite osäker på inramningen och är lite rädd att det ska uppfattas som ett utspel och blir representativt för hela partiet. Vi talar i telefon. Han säger kanske ändå, låt mig tänka över natten. Dagen efter är det telefon igen och dagen efter den dagen och snart har han i sms och de korta samtalen fått sagt att han inte stöttar Trump oreserverat. Att han inte vill förknippas med republikanernas abortpolitik Men att Trump brukar landa ganska rätt i de flesta frågor. Men vore Trump bra för Sverige? Fransson företräder ett parti som ska ha ögonen på just Sveriges bästa. och Med det grundbudskapet att han fyra gånger fått förtroende, inte bara från valberedningen utan också från svenska folket. Fransson kallar sig nationalist. Det är ju några av de här grejerna. Det är inte superstarkt alltså. Nationalist det... är ju så du, där. Nej, alltså. men du, du, du skrev något där innan. Där han representerar ett parti som ska verka för Sveriges bästa. Eller hålla koll på Sveriges ja. bästa... Mena, Menar de på att det finns partier som inte gör det? Då, eller? Ja, inte vet jag. Det är ju man så jävla dumt formulerat. Implicit så innebär det ju det. Naturligtvis. Ah, mm. och, och de är alltså då absolut för den djupa staten, alla andra partier. Och det här skulle alltså vara något annat då. Mm. Men då kanske jag inte ska kallas sig för nationalist för nationalstatens bildande 1648 och införandet av Stockholmsbyråkratin på bred europeisk front. Jag vet inte fan alltså. Sen har du ju också det där med nation. Det är alltså och det är ja, blod, det är jord. Ja, det är stam ja. alltså. Mm. Mm. Och om man verkligen går på det så, ja, då gör man de det. Ja, då, men då är han ju... Jag, så så, jag då, Nej men då, då är det ju så att säga som det är. Då, då har han idéer om raser och, och sådana och mm. saker alltså. Och, och tror liksom på det här med, med... Ja vad ska man säga? Med raser helt enkelt. Ja men ungefär så indelningarna på något vis är ja, centrala. Vis, vis, vis. Ja. Och, och min frågeställning då enligt journalisten alltså. På vilket sätt skulle det gynna Sverige att USAs nästa president heter Donald Trump? Det är ingen som man tar upp. Alltså, däremot tar han upp det här. Svensk media är totalt oförmögen att rapportera balanserat om amerikanska presidentvalet. Det kokar i stort sett ner till att Trump är dum och Demokraterna är räddningen från Trump. Att Kamala Harris är mer vänster än någon partiledare haft i modern tid lyckas man inte beskriva. <laughs> Synd för Lars Werner, tänker jag. Han är ju död, kommunisten, och, och, och får svårt att försvara sig mot en sån anklagelse. Jag, jag vet inte vad jag ska säga. Alltså, han var ju murare och såna grejer. Va? Och, mm -hmm. och, men jag vet det, fan. Alltså, det, och, och, men, det här med helgon känner jag till. Alltså, det har med det här landet att göra. så men med det lilla helgonet? För helvete. Helgon. Oh, yeah. mm. Jag vet inte om det är någon som är så jävla fri från klander som Snoddas. Ja, Nej, det finns ju ändå andra annan som har ja, egentligen ganska skitiga änglavingar. Det kan man också. Ja. Just. Det är med svarta vingar i det här landet. Det här. Mm. Ja. Sotiga. Ja, de har internerat med verkställande utskottet nu efter Jimmys sommartal och internat har de faktiskt inte internerat. Och En punkt på dagordningen är hur vi ska kommunicera kring det amerikanska presidentvalet. Så det är väl därför Josef inte vill prata, säger Tobias Andersson i telefon. Ja, kanske det. Och Han är ett av de namn i riksdagsgruppen som Fransson på Twitter har nämnt som pro-Trump. Fransson and och Andersson alltså. Och Robert Stenqvist, Pontus Andersson, Garpvall och Dennis Diokarev. Det har inte alls varit en punkt på dagordningen och vi har inte försökt stoppa någon från att tala med journalister, säger partiets presschef. Men, påpekar han, Jimmy fast i partiledningen i kommentaren efter sitt tal i Sölvesborg att och linjen är att partiet inte tar ställning mellan kandidater och att Sverige ska bygga goda relationer med vem som än blir vald. Du får säga vad du vill alltså, men jag tycker det här känns som en riktigt områda. Och, och det är, är glitterpappret vi tittar på. Alltså. De är roliga Sverigedemokraterna. För ett halvår sedan satt jag i riksdagscaféet och talade en god stund med Mattias Karlsson, VU-ledamoten. Han suckade tungt och sa att han hade gett upp om Trump. Hade jag haft en pistol mot huvudet skulle jag välja Biden. Den amerikanska politiken krånglar till allting för dem. Och, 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 ändå kan, det inte, kan de inte hålla sig ifrån... vad kan det bero på? Alltså. I, ja, ja. Inför 2016 var det Mikael Johansson och Gustav Kasselstrand som skulle snacka upp Trump. De försvann från partiet 20. Och, ja. Då var det Mattias Karlsson och 24 är alltså Tobias Andersson, Framtidslöftet och hans vän Fransson från Chabloz. Ja. Eh, vilka i det offentliga Sverige stödjer öppet Donald Trump i USAs presidentval? twittrar Fransson. Ja, såklart, svarar Kent Ekeroth. Och... Mm. Ja. <laughs> ja. det kom han också. <laughs> <trycklig> ja, bara det faktum att de är kvar inom SD. Ja, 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 jag vet fan alltså. Och så retweetar Fransson några muskmems. Filmer på palestinaaktivister som bränner star -spangled Banner, gnäll på New York Times och egna funderingar om här är verkligen är vad majoriteten av amerikanska väljare vill ha. Ja, De har ju blåst upp siffrorna ganska rejält. Det, måste man ju faktiskt säga. Mm. det får man nog faktiskt lov att säga. Det amerikanska presidentvalet han är en eh, del spiontriller, en del såpopera och en del eh, Game of Thrones. så kan man ju säga. Eller så är det ett Jag menar att Det finns ju en sak som ostridigt gör just det här presidentvalet i USA relevant för en riksdagsledamot i Sverige. Sverige är medlem i Nato så Ja, så har det aldrig varit tidigare. Sverige demokraterna som är ett parti för, för det medlemskapet, då, det har de inte heller alltid varit. Nej, nej. Sverige har bytt säkerhetspolitik och ingår i en kollektiv allians där den bärande idén är en förpliktelse, en allians där USA är den viktigaste medlemmen. Det är situationen. och När den här artikeln kommer så är det alltså tre svenska officerare Ja, tagna av dagar. jag ska inte skratta men, men alltså. Nej, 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 visst. Är, visst, men, men någon sköt i ja, skander på dem helt enkelt. Och det är bara en sån sak. Alltså, det är ju lite I Poltava dessutom kanske ska tilläggas då. Det var 28 juni vill jag minnas att det var. 1709 det begav sig senast. Mm. Så jag vet inte, jag, jag var tvungen att slå upp det igår alltså. Jag tänkte fan på Dan också. Liksom. Nej, det var inte riktigt på Dan, men det var inte så långt bort. Nej, nej. Mm. Och efter och, det så avgår våran utrikesminister. Ja, och, och till den hör att de två, två amerikanska presidentkandidaterna i flera tillfällen har sagt att eh, han inte fäster någon vikt vid alliansens, eh, en av de två amerikanska presidentkandidaterna har sagt att det inte fäster någon vikt vid alliansens förpliktelse. Donald Trump har sagt att han skiter i Nato. Ja. Det är Nato i vilkas händer Sverige och riksdagsledamoten Josef Fransson nu har lagt nationens säkerhet. Ja, man får väl säga så här, är ju med det här DCA-avtalet så, så och det varar ju antingen vi vill eller inte. Liksom. Ja, ja. ja. Det ja. Och, och Man får, kan ju säga så här att det vore ju jävligt olyckligt du svenskt vidkommande och om till exempel en ja, halvfregatt där då, då, John McCain till exempel då, skulle jag speciellt säga då alltså. Ja, det, <laughs> det är den du vill uppe. <laughs> ja, och, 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 och så går den i luften liksom. Ja, ja. ja det kanske man ska undvika då. Mm. Mm. Ska, nu, man kan tänka sig att det finns en eller annan fri, ja, De här med, med röda, de rödmärkta mm. barnen. Alltså, de som är ensamvargarna nu. För det finns ju sådana i alla fall. Då, eller, ja, även om de i och för sig alltid är påverkade av några intressen. Det är klart. Där, det, finns det finns ingen som är helt oberoende av den Nej, nej. Så på vilket sätt är det bra för Sverige att Donald Trump vinner presidentvalet i november? Det var frågan alltså. Men Josef Fransson är lite rädd att det ska uppfattas som ett utspel och bli representativ för hela partiet om man svarar på den. Läget är kanske lite annorlunda om en månad, säger han. Och, ja, sista gången ja, man man nu, om man nu är rädd för det, då säger man väl bara klart och tydligt. Jag tycker så här och det är inte partiet som tycker det. Det tycker jag som enskild människa. Mm. Eller kan man inte göra det om man är med i ett parti? Kan är man inte. helt kollektiv i huvudet då? Eller? Jag vet inte. Ja... Så kan man, man kan ju dra den, det argumentet också men jag tycker nog att det känns som att det här är så att säga... Ja, ja, jag säger inte emot. <laughs> Nej, <laughs> det, är, ja. det var vad det är. <laughs> Och sen återgår han till att twittra om hur feg Kamala Harris är som inte vågar ställa upp på intervjuer med journalister. Ja, jag vet inte. Konstigt alltså. Mm. Ja... ja. Okej, okay han gör som kamelen och vågar inte ställa upp. Här. Så på andra sidan Så kommunicerar han ju ändå med reporten tillräckligt mycket för att han ska kunna skriva en artikel. här Det är jag inte säker på att kamelen gör. Nä. Nej. Men han missar Faktiskt. det. Kanske. Och var börjar allting? Ja Det börjar, inom det, det börjar oss, börja inom med oss, oss själva. Ja. Och Pax. det slutar med oss själva. Ja, det gör det ju också. Mm. Den amerikanska psykiatern vi har i Medical School Louis Choy-Kane. coin Ja. Visade en powerpoint bild med texten Get a Life. Som en av sex viktiga principer i behandlingen av personlighetssyndrom. Jag tänkte jag skulle bromsa. Tempot i, i den här... Vi kanske ska visa eller visa och visa men, men vad vi egentligen mest pratar om eller ofta pratar om du och jag när vi inte sitter och garvar åt utvecklingen i stort och sådär. Ja, och jag blev både chockad och förtjust alltså. Det här måste ni tala med era patienter om annars hindrar de från att ha nytta av behandlingen och återhämta sig från sjukdomen förklarade hon på föreläsningen för några år sedan. För mig satt det kraftfulla ord på något, jag, något som jag, mina medarbetare och patienter talat om, för lite. Hur, hur ska man kunna må bättre i psykisk sjukdom om man inte har ett liv? Ja, det kan man ju säga så här... att eh, Alltså, så lever man inte, så... Eh, då... <laughs> ja, om ska ta det så har du inget liv, så har du fan i muslimer. Alltså, nej, nej, nej men, men det är det jag menar. alltså. Och, och, har man ett liv, vad är det för liv? då? Och är det ett liv där man... så att säga, Den verklighet som råder är kanske präglad till inte obetydliga delar av så att säga, ett socialpsykologiskt sammanhang, en socialpsykologisk kontext i, in, inom vilken ramen samhället verkar. Och, och då blir det ju, visar det sig då att hela så att säga, den filosofiska bevekelsegrunden inte alls är den man själv har föreställt sig. Ja, men då är det ju klart att det blir lite tokigt. Om, om, om pengarna som sådana i existens gör att allt färre blir allt rikare på allt fler människors bekostnad. Ja, ja, då är ju naturligtvis det, det ja, har man inte väntat sig. Då. Det, är ju någonting, det är ofta man inte har gjort det. Eller just nu i alla fall, fortfarande. Om alla får lära sig att lyckan kommer utifrån, då blir det fan segt. Ja, för många. då kommer det bli jättekonstigt det, så. Alltså. Ja. Mm. det ställer också den viktiga frågan om vad egentligen det är att ha ett liv. Alltså, vi brukar enkelt beskriva det för de som söker vård hos oss ungefär så här. Att, att ha ett liv är att ha flera områden i tillvaro eh, där man kan uppleva saker som ger struktur och innehåll till ens dag. Eh, Ja, till ens dag, alltså, så jävla svenska alltså. Till dagen kan man skriva också. Och, och, och där personligheten, både... den egna personligheten både uttrycks och påverkas. Den här får man rätta upp, alltså, den är hopplös annars. Ar, arbete och studier eller annan sysselsättning. Några vänner och bekanta som man faktiskt har kontakt med. Ja annars är det väl inte mycket bevänt med om man inte har kontakt med om man inte har något sammanhang, man har inga relationer, det, då är man ju ensam. Alltså. Tror jag ja. det. Mm. Vilket inte nödvändigtvis behöver vara ett lidande, men ofta är det Ja, men om man inte har det, är man ensam kvar, så är det väl som det är. Liksom. Känner man sig ensam och lider av det, så gör man ju ja, bara, ja. är det. Ja, eller kanske ännu värre, om man verkligen är ensam på jorden. det kan inte vara så jävla roligt det... <laughs> Intressen och hobbies. Eh, under perioder i livet kanske är en kärleksrelation, fysisk hälsa och motion. Och, och det där, där får man väl säga är ett sätt att komma ur det här utan att egentligen säga någonting alltså. Men, men den, den, den tar sig lite. så här. De här här Livsområdena blir ungefär som benen som bär upp ett bord har man alla på plats blir det stadigt. Man, förlorar man flera av dem samtidigt så blir det gungigt och kan rasa. Till exempel mannen som har blivit, både blivit arbetslös och lämnar av sin partner och inte har några egentliga vänner och vända sig till. Psykiatrins verktygslåda är ju i praktiken väldigt liten och det kan man ju säga. Har man inte självbetraktelsen med i det här alltså? Och, och förstår det här att så länge man är trygg i Tanken att den filosofiska materialismen leder till någonting sämre än altruism gör eller då filosofisk idealism. Då. Då, det måste man försöka bli trygg i. Alltså det, det går alltid att någonstans reda ut att det större goda är bättre än det mindre goda. Ja, det vill jag nog påstå. Det går alltid att reda ut men det är inte säkert att den man försöker reda ut det för eller med. Nej det, det får jag... Det är kapabelt att ta emot det va? Nej men det är, det. är en ensak. Mm, det är ju så. Många av dem vi träffar har haft psykisk sjukdom under många år och lever i ett utanförskap. Det här med att definiera vad som är en sjukdom just alltså. Det är som att definiera vad ADHD är för någonting och, och, och ja, ha en pappa som är Uh, ja, pappa till inte bara en själv utan till den svenska narkotikapolitiken och Heta Bejerot i efternamn kanske. För en del finns i princip bara en enstaka kompis, kanske ett syskon eller en förälder och en långvarig och frekvent kontakt med psykiatrin. De kämpar med låg självkänsla och låg självförtroende. Dålig ekonomi, ensamhet, uttråkning, amotivation. Eh, kanske inte motivationslöshet, kanske men maktlöshet, meningslöshet och ofta suicidtankar. Eh, det kommer till oss med en begriplig och desperat önskan. Jag har så mycket ångest. Jag klarar inte mer. Hjälp mig att må bättre. Hjälp mig att fungera bättre. Jag har försökt på egen hand, men det går inte. Nej, men man kan väl säga så här att det, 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 det Av de här grejerna som, som räknas upp där då så kan man väl säga så här. Fysisk hälsa och motion. Motion är jag kanske inte vad du menar med motion men eh, se till att kroppsfunktionerna fungerar i alla fall då. Mm. Så det, det är ju det centrala va. Och, och det måste man så att säga och, och, och då måste man hålla sig en viss nivå då på rörelse eller i alla fall muskelaktivitet och så måste man hålla en viss nivå när det gäller näringsintag eller födoämnesersättning. Som jag hellre säger då. Och ja, som sagt, det är lite speciellt. Och, kanske svarar vårdpersonalen så här då, då. Vi ska försöka hjälpa dig, låt oss undersöka vad dina största problem är och så ska vi se hur vi bäst behandlar dem. I vårdplanen skrivs sedan att antidepressiva kan lindra nedstämdheten, att psykoterapi kan hjälpa personen att överkomma sin brist på motivation och sitt undvikande. Ja, det handlar ju någonstans om att konfrontera sig själv och de egna känslor och grunderna värderingar. Det kommer vi inte till här av någon anledning. Kan... Ja, men precis. Alltså, kan en gruppterapi mm. kanske bidra till att man hanterar konflikter i nära relationer bättre? Arbetsträning vore ett första steg att bryta den långa sjukskrivningen. Ja, det är ju lite det där. Vad brinner man för? Då? Vad är roligt? Vad, vad gläder man sig åt? Alltså? Och, och Man måste nästan ner på det planet. och, och... Mm. Det blir ju någonstans som måste börja förstå att man blir ju glad när andra blir glada. Man blir inte glad när andra blir ledsna. Ingen blir glad när andra blir ledsna. Rent, rent generellt så nej, Så alltså. Sen går det inte förnekad, för mm. man att förneka. Tycker du av om någon och att man är ledsen, kan bli ledsen, tycker du tycka att det är roligt. Så är det Ja, men vi men, borde... Visst, ja. Rent, rent generellt mm. så. Vi borde alltid vara tydliga. Det kan man ju faktiskt säga. Ja, vi, kan. Ja, vi kan förhoppningsvis hjälpa dig ja, när du ska försöka ändra på sånt som inte fungerar i ditt liv, men det kommer att hänga på dig och mycket av det, här. det som behöver ändras är sånt vi inte direkt kan hjälpa till med. Vi kan hjälpa dig att planera förändring och coacha dig från sidlinjerna. Psykiatrins verktygslåda är ju i praktiken väldigt liten. Vi kan ge läkemedel, psykologisk behandling, sjukskrivning samt rekommendera sociala insatser som vi själva inte står för. Den som går i en intensiv behandling i öppenvård, kanske ja, har två, eller två besök per vecka då, på mottagningen. Resterande 166 timmar av veckan är patienten i sitt liv, hur den ser ut. Du kommer inte få självkänsla av att träffa mig. Jag säger till mina patienter, du kommer inte få självkänsla av att träffa mig. Alltså, och, och psykologen... Och, och, och psykologen Anton en gång per vecka. Självkänslan kan stärkas av att du i ditt verkliga liv möter utmaningar och överkommer dem. Nej, det gör du inte. det inte. Det skapar möjligtvis självförtroende av, av att man klarar av att och, och ta sig över hinder. Det kan mm. man säga, det är en prestationsgrej mm. alltså. Självkänslan mm. är alltså den känsla man får när man Betraktar sig själv. Självbilden alltså. Är jag en eländig jävel som ljuger för mig själv vid första bästa tillfälle? För att med lite mindre dåligt samvete kunna framställa mig som mycket bättre än vad jag är inför andra. Och det gör jag bara för att hävda mig själv då. Ja, man får ju ställa mm. sig de raka frågorna åtminstone. Mm. Ja, kan man inte ens ställa raka frågor till sig själv i det sammanhanget, då är man väldigt illa ute alltså. Ja men så ja, då är man jävligt illa ute. Kan du ja. inte välja med dig själv liksom? Så... Ja men ja, man så. har du problem. Ja. Och, och det jag vill ha sagt också i det här, det här står i Svenska Dagbladet idag. Alltså, ni, vad kan det bero på? Höll jag på att säga, i de här tiderna. Vad ja, jag sitter och, och tänker på den här skolskjutningen vi hade innan. med ja. Mediciner och ja, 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 ja. psykproblem. Mm. Ja det här är lite speciellt alltså. Mm. Och... och... Om du tar risken att säga ”Vill du ses?” till en potentiell kompis och ni börjar umgås. Att du kommer till en arbetsplats och gör något som är hjälpsamt för en kollega eller en kund. Det är väldigt svårt att klara friktion i en kärleksrelation. Den relationen är det enda man har i tillvaron. Då blir varje gräl liksom på liv och död. Både antidepressiva och psykoterapi blir ett slag i luften för den som lever i en relation med psykisk eller fysisk misshandel. Där måste livssituationen ändras om mående och självkänsla ska kunna förändras. Att berätta för vänner och ta hjälp av kommunens enhet för våld i nära relationer är viktigare än en diagnos. På min mottagning har vi en psykopedagogisk kurs om det tillstånd vi behandlar och våra arbetssätt. Vi har numera också en bild med texten “Skaffa ett liv”. Patienten förstår ofta precis vad vi menar. Vårdplanen kommer sedan ofta att beröra det svåra i att förändra sig själv genom att göra svåra saker. Som när man mår som sämst. Inte för att det är rättvist utan för att det är vägen framåt. Och, och, alltså, på många sätt en bra artikel och lite grann det där det är som med Eva och den där boken. Man får väl för fan laga efter läge lite grann och börja där man kan börja. Va? Det går liksom mm. inte att sitta och hacka i... Och, och just det här då med, med... Ska vi märka ord liksom? Ja, vi ska ju märka ord men... Vi, vi måste... Inte in absurdum! Vi, vi får fan ha lite glidmedel här också för det ska röra mm, på yes, alltså. Så det är absolut. okej att du och jag sitter och hackar och börjar slå och bråka om... De där... Ja, inte, inte fysiskt bråka om det där ordet verkligen kommer därifrån. Och sen ligg, gnabba, mm. gnabbas ska jag säga då. Mm. För det är roligt att gnabbas med Conny, det är bland det bästa jag vet faktiskt. <laughs> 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 ja. Vi har alla våra små nöjen. Ja. Mm, mm, mm. ja. Och Vladimir på Men, den, ja. men, men, men ja, som du sa där alltså börjar man, man när man står liksom. Mm. Och en sak är ju säker i detta, du har alltid tillgång till det här ja. Alltid. Alltid tillgång ja. till det här. Och börja någonstans där man inte står. Det kan bli svårt. Ja, det är skitsvårt. Mm. Det är just det som är problemet. Man har gjort det och därför mår man som man mår. Exakt. Det, är, det är dags att förflytta mm. sig. växer så att säga ju längre från den plats man börjar på man kommer då eftersom man gick från fel punkt liksom. Från mm. mm. fel punkt och på fel håll. Ja, och bland mer Putin pratar vi Eastern Economic Forum och eh, om situationen i Kursk. Mm. Och ja, och Pavel Durov säger det här då. den heliga plikten för Rysslands väpnade styrkor är att fördriva fienden för kursk Kurskregionen och skydda medborgarna. Soldater från den ryska armén stabiliserade situationen i Kurskregionen och började pressa ut ukrainska styrkor ur regionen. Fienden hade som mål att göra oss nervösa, irritera oss och stoppa offensiven i Donbass men ingenting fungerade. Ukrainas förluster är fyllda med förstörelse av fronten och kan leda till förlust av stridseffektivitet, vilket är Rysslands mål och vad man försöker uppnå. Antalet män som känner behov av att försvara sitt postland Ja, då, har ökat kraftigt. Antalet personer som undertecknat kontrakt med Ryska federationens väpnade styrkor har ökat. Myndigheterna i Kina, Brasilien och Indien kommer att kunna hjälpa Ryssland i förhandlingsprocessen med Ukraina. Vi har ett förtroendeförhållande med dem och de försöker uppriktigt förstå alla detaljer. Det överenskommelsen som nåddes passerade Ukrainas ledning 22. Men sen kom Jones, Boris Johnson, tidigare brittisk premiärminister och sa att det finns inget behov. Kämpa till sista ukrainaren. <laughs> ja, ja han vet hur man spelar för att vinna den där. Ibland har jag intrycket att de som leder så. Ukraina är e e e e liksom... Det är som om de är utlänningar eller är utlänningar kanske rent utav. Ja, Man vet ju inte. Jag träffade här Durov en gång i Moskva för många år sedan. Han berättade om sina utvecklingsplaner. Vi har inte sett honom sen dess. Varför ska vi träffa honom i Baku? Jag visste inte ens att han fanns där. Jag vet att många länder hade klagomål på Telegram med hänsyn till att plattformen används av människor och strukturer som kan orsaka skada på ekonomin, på statens säkerhet. Den ryska regeringen kan också ha frågor om det här då, alltså. Men alla plattformar av det här slaget kan göra sig skyldiga till det här. Och, och om de gör det här mot eh, Durova då borde de andra, då borde de fängslas och arresteras. Ryssland har satt, utsett utvecklingen av Fjärran Östern som en prioritet för hela 2000-talet. Stora affärsförbindelser och handelsvägar omorienteras mer till öst och den globala södern, ibland med Putin säger det här. Och ja, vad ska vi säga? Mm. Ja, men det är ju ja Mer än 80 mm. parlamentsledamöter undertecknade resolutionen och ersätta makaronen som då enligt uppgift alltså är tillsammans med sin gamla manliga lärare. Ja. Jag vet inte vad man ska säga. Det var ju Kanda Zoen som jag var på ja. det häromdagen också. Mm. Ja, det har hon varit med en gång. dessutom. Mm. Det och den här judekulissen. Ja. Och nu vet inte jag. Jag låter det vara osagt alltså. Men, men, men eh, någon gång i tiden läste jag statskunskap. Då, till exempel franska eh, konstitutionen och så där. Mm. Och, den är ju lite udda. Ja, den har väldigt långtgående befogenheter för den franska presidenten. Och vem vet, alltså, för det här är konstigt. Det här, de här 80 som undertecknar den här resolutionen och ersätter då. Det beror på att den franske presidenten har vägrat att utse en premiärminister från en koalition som kom först i valet. Resolutionen är av Invictus Franspartiet, enligt författaren Ja, ma makaronens vägran utan motstycke i historien. Om man görs lustig och säger det här är vad man får när man kramar fel kille. Sådär. Ja, jag skulle kunna säga mm. så här. Vad händer då om man... Det, det finns ingen premiärminister. Och... Det blir någon form av skarpt läge eller sk mer skärpt läge i alla fall. Mm. Mm. Ungefär som det skulle kunna bli borta i USA kanske? Ja. Vi skarpa lägen och inga folk på sina positioner. Och... Ja. Ingen vet vem som är president, ingen vet vem som är premiärminister. Och nu kommer det fram att de sparar pengar på vägen. och förklarar den amerikanska exporten av biomaterial från Ukraina via Moldavien och, och tycker nog på något vis att man från USAs sida knappast döljer sina offensiva militärbiologiska operationer längre. I Sovjetunionen var export av biomaterial, särskilt män i militär ålder, förbjuden. Det finns ett straffrätt, en straffrättslig påföljd för det, säger sa Gennady Onesjenko. Tidigare blev det känt att Moldavien och Rumänien var inblandade i logistiken av bioprover för att avleda misstankar från den amerikanska regeringen och USAs militära biologiska program. Ja, vad ska vi säga? <laughs> vi kan säga att det förekommer inte överhuvudtaget det är enligt västerländsk media. Mm. Och, och det är och I anslutning till att det skulle vara något sånt här någon, någon sån här spektakelskjutning i, i Sverige också då. Och, och kring den israeliska ambassaden, om jag förstod det rätt. Mm. Så har man då blivit skjutning nära Israels generalkonsulat i centrala München. Polis och specialstyrkor skyndade till platsen. Och, och idag är det årsdagen på terrorattacken 1972 då beväpnade män dödade 11 israeliska idrottare vid olympiska spelen i München. Och då fick man ju fart på konflikten där då. då. Ja. Det där är ju lite konstigt. Polisen skadade gärningsmannen och sa att det inte fanns några andra misstänkta. Nej nej konstigt. Så praktiskt. Mm. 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 Ja. Jag vet inte. Det börjar nog bli nervöst på sina håll och de blir pressade de här. De helt enkelt. Ja, och vi kan nog... Fan. Jag kan tänka mig att vi kommer att få se en hel del dumheter här nu. Mm. Det, Det tror jag också. Som Ja, Så får och eh, Maria Sakarova svarar på frågor då om... Eh, ja, De ska... senaste amerikanska restriktionerna ja, precis alltså. rysk media. Och oh, nya, nya sanktioner då. då. Mm. Och jag vet inte. Till att börja, till att börja med, alltså, de här och andra amerikanska attacker mot Ryssland. Och, och dess medier och inklusive då ja, de största mainstream-publikationerna är resultatet av en, eller av operationer som är, är omsorgsfullt orkestrerade av underrättelsetjänsterna. Och, och ja, och allt går ut på att bevara den djupa staten helt enkelt, kan vi sammanfatta det som. Och alla som inte håller med om det, det måste och Vi vet nu till exempel då är att är, Youtube sparkar ut folk och de sparkar väl ut han... vad heter han? Ja, som intervjuade Donald Trump där som var i Tyskland med Mattias Våg och... Eh, pappa, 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 ä, ja, ja, och poll. Tim Poul. mm, Poulian, Poulian. ja, Pool. Tim Pool, ja. Pool, Och de sparkar ut han från Youtube. Och det är väl, vi är väl är, är i gränslandet sådär. Men det är, det vi kommer att göra då om vi åker ut därifrån det är att vi kommer att meddela på bloggen var vi finns, nya adress och sådana grejer. Så vi kan alltid gå dit. Då. Och, och där är dessutom då en betalhistoria på bloggen. Och, och dessutom är det samma som Carl Bildts. Så så mm. Och dessutom har inte jag tillgång till den heller. Så hur man än gör nu alltså så, så blir det nog svårt. Någonstans kommer det att bli, att bli kvar. Va? Det, men vi får se vad det, det landar i, som sagt. Det är ett väldigt litet land, Sverige också. Ja. Och de här tidigare planerade aktionerna är uppenbarligen designade för att skapa en mediebakgrund för implementeringen av relevanta valbeslut. Så kan man säga. Och det är därför han låter som han låter, Sverigedemokraterna kan man väl anta. Mm. Den senaste rundan av häxjakt då är, ja, har sin botten eller sina rötter i eh, en önskan att trycka på samhället. I någon form av stresstillstånd och, och ja, infekterade med konstgjorda fobier skapa bilder om en dold fiende. Det är som vi gör ungefär. Då. Mm. <laughs> <laughs> och, och, men här är skillnaden, alltså, det är Ryssland som får allt. Och, och det kan man väl säga i den här vanliga projektionen då. Ja. Det är väl inget annat? Nej, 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 det är inte mycket annat. Det är rätt det Jag vet inte, det, idag känns det som om man skrivit manuset för oss. Alltså. <laughs> Lite är bara att tacka och ta emot. Ja. Ja, jag vet inte. Och, och när det gäller då ju amerikanska restriktioner på eh, ryska mediekanaler då så ja. Och, och man har gjort då massa restriktioner på de här och, och det är ytterligare bevis på en... Eh, ja, o, ostoppbar eller omöjlig att vända degradering av det demokratiska tillståndet i USA då och det håller på att bli en totalitär neoliberal diktatur. Då. Och, och jag vet inte det här med att sparka in dörrarna för folk som utan husis och allt det där. Jag vet inte fan alltså. Det, finns det här på fler platser tycker ni? Ja, jag vet ju inte. Nej. Jag tog det inte som en fråga till mig eftersom nej, så, nej, nej. vi har ju passerat det stockigt för mm, länge mm. sedan. Hon varnar i alla fall då igen då för att ytterligare försök att, att ge sig på ryska journalister från ja, amerikansk sida alltså och, och skapa en oacceptabel eller oacceptabla till, tillstånd då, för deras arbete eller hindra deras professionella verksamhet överhuvudtaget. Och ja... De kommer... Ja, det finns de som gillar censur och så finns det de som inte gillar censur. Mm. Ja. Det är väl ungefär kontentan av det. Och vilken part det är som står för censuren idag, jag, det ska jag inte behöva förklara för folk. En amerikansk, det är journalist, ganska en amerikansk journalist som heter Jackson Henkel, han eh, säger från Eastern Economic Forum där i Vladivostok att väst eh, har blivit satanistiskt och, och kristna eh, blir då Förföljda och åtalade? Och... Satanistiskt vet jag inte, men visst. Ja, kristna är ju, det är ju inget snack om så Åken i västvärlden, att uh, det, det läggs... Ja, vad ska vi säga? Muslimerna får mycket stöd än kristna får inte mm. det. Ja. Det är nästan som om det, det är någon som är ute efter och, och, och den här för att mm. kunna på något sätt Ja, det känns ju nästan så. Ja, lite åt det ja. Ja. Och, och Under IS-operationen Rafa dödas bara ett 20-tal. Resten var Ham Hamas-militanter. Ja, men då där. så. Ja. Går det bara 20-tal civila när man slår till så är det lugnt. Mm. Det får man räkna med. Ja. Och FSB har tagit del av en he hemligstämplat dokument om hur japanerna skickar medborgare från Kina och Sovjetunionen för experiment. Och det här är ju lite för det har vi tjatat om då Shinzo Abes ja, jag morfar. Mm. Jag vet inte hur många men hur många gånger som helst alltså. Och de här grejerna som händer i Munkten och, och mm. Manchuriet ja, ja. under 30-talet. Det var ingen jävla lekstuga. Alltså. Under andra världskriget skickade japansk underrättelsetjänst eh, medborgare från Kina, i Kina ja. eh, Sovjetunionen och andra som misstänktes för någon antijapansk verksamhet i Qantongarméns 731 Special, ja, skvadronsfängelse kan man väl kalla det för dem och där de testades levande med bakteriologiska vapen vilket utsatte dem för en smärtsam död. Detta framgår av dokumenten från vilka FSB hävdes, hävdes sekretessen för första gången. Och, och det lär ju inte vara det enda. Och nu, nu kommer det här alltså. Och det kommer ju inte ramla in i amerikanska valen, men det kommer ramla in någon annanstans. Guess where liksom. ja, mm. Uh, uh, uh. Så sure. mm. ja, det. där är ju speciellt alltså. Uh, bland arkivmaterialet finns protokollet från denna utfrågning av den sista överbefälhavaren av Kwantungarmén, Otosa Yamada. Uh, enligt Yamada indikerar utredningsdokumentet som presenterades för honom att uh, 731 fängelset, Skådfängelset, hyser kinesiska, ryska och koreanska och andra fångar som användes för att utföra experiment. Den tidigare överbefälhavaren gick med på att Kwantung-sundarmeriet faktiskt skickade antijapaner av kinesisk nationalitet till 731 för att utrotas. Alltså. Som svar på en demonstration av en fotokopia av en rapport från gendarmeri, Mudang Gian, om särskilda utskick av personer som misstänks tillhöra sovjetiska underrättstjänster bekräftade Yamada det faktum och uppgav att sovjetiska medborgare som misstänktes för antijapanska aktiviteter skickades i den 731 utrotningsgruppen då i ja, specialutskick inom gendarmeriet. Och Det var kategorier av personer som var avsedda för brutal utrotning av levande ja, genom bakteriologisk krigföring. Och det var en trevlig tillställning det här med andra ord. Alltså. Och där gjorde mm. man då experiment för att infektera människor med bakterierna pest, mjältbrand, kolera, tyfus och gasbrandbränna. De flesta av de smittade dog i fruktansvärd vånda. Mm. Det som så småningom återhämtade sig utsats för upprepade experiment och dödades så småningom också. Som nämns skars inre organ bort från levande människor för att se hur infektionen spred sig i hela kroppen. Den 8 augusti 1945 förklarade Sovjetunionen med obestridliga obe bevis på den japanska förberedelsen för bakteriologiska vapen med hänsyn till alliansen mellan Japan, och Tyskland i och krigen mot Japan. Den sista punkten i slutet av andra världskriget var eh, kabarovsk processen 25-13 december 49 i Kabarovsk. Där undersökte undersökte militärdomstolen i primorsk distriktet då. Eh, ja, Fallet med anklagelse om att den japanska armén använde bakteriologiska vapen. Den centrala åtalade i rättegången var Otoso Yamada. Han dömdes till 25 i arbetsläger, det högsta straffet i Sovjetunionen vid den tiden. Chefen för det 731 gänget där är en mikrobiolog, generallöjtnant Shiro Ishi, lyck den har vi stött på förr alltså, lyckades undvika straff och 45 fick han skydd av amerikanerna och sen arbetade han i Japan och USA i kamp. Det -trycka. Ska vi slå vad då att det fanns lite fler inblandade? <laughs> Nej, det ska vi inte slå vad om. Jag tycker mm. inte om att förlora. Jag, är helt, jag, kan, jag kan slå vad om att den svenska kopplingen till det här... Ni glöm inte vem som var i faggorna där borta. Tidigt, alltså. Mm. ryskapanska japanska mm. kriget, tidigt. Mm. Första västerländska diplomaten, typ. Mm. Där borta. Ja, men lite så. Han Och, hette Vattenberg om det var ja, någon som missade. Ja, ja, det gjorde han, ja. mm. Mm. Och Connor McGregor tänker ställa upp i det irländska premiärvalet, eller presidentvalet. Förlåt. Ja. Det har väl varit något. Ja, jag slog upp på presidentvalet. Jag vet inte, vi kanske ska stöpa om det där lite då kanske. Kanske, jag vet inte. Irland är ju intressant så för att det, det är en slags gränszon kan man ju säga. Mm. De har massa lagar och regler för handel och sen har vi lite kablar och skit som går dit. Mm, mm, mm. Ja, och, och, och sen kommer det hålla grytan igång då. Mm. När tappad tro ligger alltså, inte bara när tappad två ligger. Ja, alltså när Svenska Dagbladet skriver en artikel om hur vi som svenska medborgare ska försvara oss mot nätroll mm. Ja, det här var... Det här ja, men gör de, de det. Jag har inte var. läst den. Ja, men det var här för, för barnupplagan. Men den här är inte så farlig, alltså. Den är rätt så ja. enkel. Men eh, kärnfull, helt enkelt. Mm. På sociala medier... En artikel i tiden. Ja? Ja, på sociala medier översköljs vi mm. av ja, bilder och klipp. Och en del av dem är faktiskt en slags krigföring. Det ska skapa kaos i Sverige, säger experten Sara Karlstein. Carlstein. 80 ja. va? Ja, typ. Mm. Mm. Donald Trump vill bli USAs nästa president. och Då är det viktigt med stöd från kändisar. Nyligen lade han ut flera fejkade bilder på Taylor Swift och hennes fans. där de ser ut att stötta honom. Bland annat en bild på tjejer i t-shirtar med texten “Swift is for Trump”. Istället för att betala eller övertyga fans om att bära de här tröjorna då, så, vilket tar lång tid, kan man skapa människor som inte finns med enkla knapptryck. berättar Sara Karlstein, som är utredare på Myndigheten för psykologiskt försvar En myndighet som i alla fall ska reformeras milt. Mm. <laughs> Om den alls ska vara kvar. Cool. Ja. Falska bilder och videor, ja, så kallade deepfakes har utnyttjats en hel del i amerikanska presidentvalet. Men det finns också grupper och länder som vill påverka oss som bor i Sverige att tänka eller rösta på ett visst sätt. Samma länder som är i krig kan också ha personer som sitter bakom datorskärmar och orsaka skada. De tar sig in i Sverige genom våra datorer för att sprida sin världsbild, säger Sara Karlsson. Och, och, och nämner Ryssland, Kina och Iran. Ja, Ryssland... var, varför, var, varför ska inte de få sprida sin världsbild? Jag vet inte faktiskt. Du får skriva till den här frågan. Mm. Ryssland har trollfabriker där tusentals människor får betalt för att skapa fejkkonton och sprida falska tillägg. Det är inte så att ett AI kan göra det samtidigt. Ja. Det är inte som så att vi hade för inte så länge sen någon ja, smärre debatt här i landet om Sverigedemokraterna och deras trollfabriker. Jag vet inte. Jag kommer jag har för med det. Ja, faktiskt. Men, men mm. vi vet ju inte exakt. Nej. Ni... Ja, De jobbar 8 till 5 i alla fall och, och vi kan se hur de är aktiva och publicerar en massa fejkade ja, konton på dagtid. Sen går de hem från jobbet och då blir det tyst hela natten säger de. dika dummingar. Precis som Always skulle sova. Trollen likar sina egna och andras fejkade konton och så sprids desinformationen vidare. Det är som att ringa på vattnet. Ja, under Eurovision i Malmö i våras var det många som var arga på att Israel fick vara med och tilläts tävla. Det, det var flera protester mot Israel och i en video som spreds på sociala medier ser man hur demonstranterna sparkar och kastar saker mot polisbilar i Malmö. Men kollar man väldigt noga kan man se att de som filmar händelsen har väldigt gamla mobiler. Videon är själva verket från 2009 berättar Sara Karlstein på Myndigheten för psykologiskt försvar. Fejkmaterialet ja, har framför allt två syften. Att förbättra bilden av det egna landet och skapa oreda i andra länder. Om det blir protester här i Sverige kanske vi inte har energi att tänka på Ukraina-kriget För då måste vi ta hand om vårt eget kaos, säger Sara. Då. Extra kritisk ska man vara om det händer något otäckt som gör folk rädda. Man måste vara väldigt försiktig när man går ut på sociala medier direkt efter att det hänt något stort, som ett terrordåd eller ett krig. Innan nyhetssajterna och myndigheterna hunnit bekräfta vad som hänt sprider människor många rykten. Ja, avslutningen är ännu bättre. När Ryssland anföll Ukraina dök det upp inlägg med bilder på ryska stridsvagnar som var på väg mot den svenska gränsen. Ja, det var helt fejkade bilder. De ville att vi i Sverige skulle känna att Ryssland var ett farligt land. Uh, Var det de som ville visa Ja, uh, som vi inte vill vara ovän med. <laughs> okay. Jag kan säga mig en gång. Alltså, jag sitter inte Ryssland som ett farligt land, men jag vill, jag vill inte vara ovän med dem. Variera vilka du följer, sök information även utanför sociala medier. Läs tidningar och nyheter. Hitta journalister som gjort riktiga granskningar, säger Sara. Det tycker och... det håller jag med om. Det finns fullt ord på X. Mm. Se upp med bilder och information som gör dig eller andra människor upprörda. När vi är känslosamma är vi mindre kritiska och lättare att påverka. Tänk efter innan du delar något. Bara för att bilden har många likes eller kommentarer ska du inte lita blint på dem. Det finns, kan finnas betalda eller helt falska konton bakom det här. Kolla källan när du ser något misstänkt. Var kommer informationen ifrån? Är det någon som gynnas eller tjänar pengar på den? Sök information. Läs vad svenska myndigheter och de stora nyhetssajterna rapporterar. Källa Myndigheten för psykologiskt försvar. Jag vet inte. Ja, nej, alltså, jag, jag håller ju med dig, hon säger så. Va? Det, det gör jag ju. Mm. Det stora problemet mellan mig och Sara är att jag anser att det finns en djup stat. Jag är inte helt säker på att hon gör det. Nej, men... Och det är där det, det sker ja. ja. annars, annars är det väl rätt i sak det hon säger. Mm. Ja. Ja. Det, och Trump, han, som sagt, Elon Musk. Räfst och ting Sen mm. kommer en jävla speciell artikel alltså. Män bjöds in för att våldta och drogad ja. kvinna. Det här är ja, helt otroligt alltså. Under tio års tid drogade en man sin fru och bjöd in män för att våldta henne. Rättegången om övergreppen skakar Frankrike. De, de behandlar mig som en trastocka, säger kvinnan. När hon för första gången vittnar i rätten då. Och då har hon alltså blivit utnyttjad. så här. Hon upptäckte inte det först alltså? Om mm. du nu blir drogad och sen utslagen då hela natten eller har ett gäng timmar. så är en massa mm. människor mm. där mm. för förgriper sig på där. Mm. Känner du inte det när du vaknar upp Att någon har liksom Ja det här är Det är någonting märkligt Med det här alltså Det är mm. jättemärkligt. märkligt mm. Och sen ja. Hon, hon kunde inte förstå hur det hade gått till Så hon, hon gick till sin frisör som Hon hade konstigt frisyr alltså hon Ja hon vaknade upp med en frisyr Hon ja, inte hade ja, en aning om Och då gick hon till frisören alltså och parets tre mm. barn misstänkte att mamman hade blivit dement. Alltså. Först 2020 sedan maken äh, gripes för att fotografera kvinnor skrev i en butik får de veta sanningen. Jag undrar om inte det här är lite större än vad som framgår här. Och jag skulle säga så här att den här mm. kvinnan... Äh, jag vet inte fan alltså hur det här har, liksom, vad det här är för någonting. Men I rättssalen i Avignon på torsdagen beskriver kvinnan ögonblicket i november 20 som att hennes värld rasade samman. Måste. Måste ja. Prosit. Mm. Ursäkta mig. Men det var så mycket pollen i luften här nu. Ja jag förstår mm. det. Det är ofta det är där uppe jag i Gotland den här årstiden. Ja precis. Ja jag vet inte i alla fall. Och, och i, då i den här rättssalen i ung och hennes värde alltså samma ska AFP då. Bilderna som utredarna visade en hon orörlig på en säng. Eh, ja det gjorde hon de väl om var bilder antar jag. Eh, annars var det väl film? Hon kan ha varit orörlig även på film. Mm. Ja men nu var det ju bilder sa de. Mm. Ja jo det stod ju så. De behandlar mig som en trasdocka. Jaha. Mm. Eh, polis och politiker är inför rätt Bevismaterial. det består av tusentals bilder och filmer och visar hur över 70 olika män... Men det är ju konstigt alltså. 70 män på 10 år alltså. Mm. Men jag vet inte. Vad... Jag tycker det verkar konstigt. De, de våldtar en märkbart, en märkbart neddrogade maka. Hur då märkbart? Bild. Ja, var det, still, det stillbilder, som sagt på så är det jävla udda. Va? Ja, jag vet inte. Mm. Och, och Männen som bjöd in till parets hem via en fick följa strikta regler. De fick inte prata högt, inte bära parfym, inte lukta tobak och de fick ta av sig kläderna i köket. Ja, vi, vissa av dem fick vänta på en parkeringsplats medan drogerna som maken gett sin fru verkade. Första kvinnan var så gott som medvetslös, fick de komma in. Ja, maken och, och 50 andra män som kunde identifieras utifrån bildmaterialet står nu inför rätta för övergreppen. De är åldrarna 22-70 och Bland dem en tidigare polis, en kommunpolitiker, en brandman och en journalist. Ja, kvinnan packar, sina packar två väskor och lämnar sin man så fort hon inser vad som hänt. Mm. Sedan, sedan dess känner hon sig identitetslös. Ja, säger hon i rätten. Hon vill att folk ska veta. när ex-maka har så stora delar här känt. Jag sövde henne, ja, bjöd ut henne och filmade, sa 71-åringen under häktningstiden. Rättegången är öppen för allmänheten. Mm. Det är väl inte så att de här två i maskopi har ägnat sig åt utpressning? Det första som slår en när man läser sånt här är ju Holdhags ja. mm. Faktiskt. Mm. Faktiskt. Men no, Och, jävlar, Jag vet inte liksom vem som har gjort vad med vilket uppsåt i det här. Det har jag ingen aning om alltså. Mm. Mm. Och det, jag får något vis en känsla av att det är nog det som ska fram lite grann i det här. Det vet inte helt möjligt. Ja. Mm. Det ska ju någonstans det heter mm. Det är svårt att, att, att tro något annat de här tiderna. Mm. Och så säger vi... Ja, det där med hållags business det har vi varit inne på förut. Mm. Epstein och, och... På tal om Epstein så fick ju Trump frågan om, om Han tyckte ju själv att det var väldigt konstigt att den inte listan kommit fram men mm. han hade nog inga större problem med att se till att den kom fram. Mm. Ja, right. är det här är nog konstigt alltså, med det där. Ja. Och det måste man tänka på. Och, och man får samtidigt tänka på det här med, med kvinnan och kvinnans roll i de här sammanhangen. Det är liksom inte bara, alla kvinnor är inte lika givna. Alla tjejer är inte snälla och modliga, nej de inte. Det är de inte. Vi har ju sett och inte minst bland de här filantroperna och så, det är ju många gånger fruarna. Frugor, Ja, Det är en fantastisk dag i alla fall, Conny, och när Hunter Biden erkänner skattebrott, Vladimir Putin, Söderkamal och Harris och vi väntar på att eh, George W Bush ska göra detsamma. Det måste jag ju säga. Ja. Mm. Det blir en fröjdens dag när Bush kommer ut och säger att ja. jag vill se kamelen. Ja, faktiskt. Det finns ju de som har gjort det, är en Liz Cheney till exempel. Och, ja, precis. Faktiskt. Och, men det är ganska jämnt i de här opinionsundersökningarna. Ja, ja, ja. Tydligen alltså. Och Kamala som inte ihop, Hon fick inte ihop en enda procents stöd i sin presidentvalskampanj. Och, och, men nu jävlar hon Nu jävlar, är jävlar alltså. ja, Nu är hon nästan som Donald Trump är alltså. Ja, hon är som en supernova. Ja. Hennes skratt hörs överallt och det är ju så smittsamt. Ja, det, ja, det är det ju. Det det. Ja, men det kan man ju göra rätt i att det är ju det. <laughs> det skapar ju reaktioner. Det är, det är helt säkert ja, man, man, garvar, man garvar ju faktiskt när hon garvar. Ja. Och tänker på kommissarie Dreyfus i, i Rosa Pantaren. När han är på dårhuset där och kliver på krattan hela tiden. Det är något åt det hållet, ja. Jaha, och Bildt, Karl Bildt då, som är numera är en pretendent till utrikesministerposten. Eh, ja, han liknar, då för att höja stämningen lite grann, så liknar han Netanyahu vid Putin. Ja. Uh, jag vet inte vad jag ska säga. Så. Ja, han gör det ju då i, i, i förhållande... Ja, till, till, till hur han anser han att de förhåller sig till internationell rätt. Det är ingen ja. skillnad mellan... Netanyahu ja, nej, och Martin nej, nej. Också. Men Carl Bildt på andra sidan, hans... Carl Bildt och internationellt rättsförhållande. Ja, men tänk, det var roligt att han ju hans så. Ja, men eller hur. Mm. Ja, ja, det tycker jag. Det tycker jag. Han mm. måste säkert skit när han såg det här Ja. Och ja, Gerds Napolitano och eh, Douglas McGregor hade något häromdagen som... Ja vad ska vi säga, det var lite, det var klart, pol... ja, det var lite Poltava och det var lite ja. Iskander. Och du vet, det är ju lite sådär knölet att försvara sig mot Iskander. Den kommer ju ungefär med 2000 meter i sekunden. Ja man hör ju inte innan en gång. <laughs> nej, <laughs> nej, nej, nej. <laughs> och det är ju ett helt klart. Det är svårt att skjuta ner den alltså. Ja det är det ju då. Det är svårt att hinna kaptenen helt enkelt. Mm, mm. mm. Så, och tänka sig att och kände till det här gamla slaget i Poltava med svenskarna. Ja, det var konstigt. Det var verkligen konstigt. Ja, jag blev så förvånad. Mm. Mm. Ja. Och hur... man, kan, man, man kan väl också säga, förra, förra vad hade vi förra veckan? Ja, först sa Putin att tålamodet var slut. Sen sa Lavrov att det blir förhandlingar. Och på fredag gick Moskva ut och sa att nu är USA direkt inblandad. Ja, det går som i, i konflikter. Och, och sen så small det på va? Ja. Och våran utrikesminister avgår. Ja. ja. som sagt. Och, och Biden har rekommenderat Harry och, och som, eh, som sin efterträdare. Och, så vi kommer att följa det, säger Putin alltså. Mm, ifrån Vladivostok. Hon har ett så smittsamt skratt. Ja, det är mästertrolleri helt ja. enkelt. Alltså. Det är högklass. För... Mm. Är... Ja, då. det är fan ingen snack. Alltså. Ja. Och, jag menar, och som på ett, ett brev på posten naturligtvis, var det, var det Blinken tror jag, var, skrek i högan sky att vi får inte lägga det i våra, Nej. våra balarna? Menar, vad, vad, vad fan har de sagt från officiellt håll i USA om andra länders val? Har de alltid hållit käften om allting mm. hela tiden? Ja. Det är så dumt så det fan ingenting. Ja, och Billström avgår. Men det, du tror inte att det här med att vi inte har någon Det är antingen då för, för att fronta upp med nåt lustigt. Vi kan ju säga... Ja, Landerholm kan vi. Det kan ju vara han Landerholm. Då, och det, och det kan vara, vi, vi kan ju vi kan kan få nån lustig det jävel ha, här först. Ja. Det, kan vara, det kan vara syster Kajsa Landerholm, också eller Karin enkvist som hon heter nu numera. Och, och ja men se Carl Bildt. Ja det vill jag också såklart. Alltså. Det är självklart alltså. Det är fan alltså. Men ja. det gillar att hoppas. Ja men tänk. Ja men ah, för det. fan alltså. Det vore ju fan. Ja men tänk det då. Alltså. Ja men jag har tänkt på det. det ja men jag, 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 jag tänkte liksom. Tänk att Big Mike och, och Hillarö så uh -huh. på på, på, bil, på biljetten där. Och så Carl uh -huh. Bildt ovanpå det då. Ja, var, alltså... Men nej, så, så bra tror jag inte vi får det tyvärr alltså. Men, men det borde ju vi kommer få några av dem. Ja, några kommer gå in i alla fall. Det vore är... inte bara roligt, det vore hysteriskt. Ja, mm. ja det vore ja. ju liksom... Ja. Det enda som vore mer hysteriskt roligt det är om Carl Bildt utrikesminister i ja. Ukraina. Ja. Och, och... Det, varit... det var ju lite otur här och att amerikanska justitiedepartementet hävdar att Ryssland aktivt lägger sig i eh, eh, presidentvalet 2024 mellan Harris och Trump. Då, och, och mm. Ryska RT har byggt en eh, 10 miljoners maskin dollar alltså för att påverka valet. 10 miljoner Det Vore inte det jävligt bra? Jag tycker ändå, finns, det finns ju liksom en dominionpoäng i det här. Det är att i Restjugoslavien har ju faktiskt eh, ja, och en amerikansk general och Carl Bildt varit och sålt... Ja. Och, och trodde Man kan till och med googla Carl Bildt med Alok Brown och hitta kopplingarna däremellan. faktiskt Då så. Ja. Då är det ju mer öppet än någonsin. Ja... Mm. Ja, speciellt i alla fall. Som sagt, på Batava och tre döda svenskar. Mm. Ja, och det är ju inte bekräftat om man från officiellt håll. Nej, från officiellt håll, nej. Och det lär det ju inte bli heller. Nej. Ja, men hur fan skulle det se ut om svenskar Ingen ut och sa att ja, jo, nej, fan, det stämmer. jag hade lite gubbar där som stod med. Och Arizona nej. vägrar att uh, ja, revidera vallängderna från folk som inte ska vara där. Ja jag förmodar att Anders Lindberg och tjuter av lycka. Han blev ju väldigt upprörd när de rensade vårlistorna ja. i Texas var ja. Från döda och illegala mm. migranter. Det tyckte han var helt upplöst. Ja. Så jag förmodar att han tycker det är toppen det här då. en lille ormtungan. Ja jag vet inte. Nej. Och, och det var ju fullt med möten här på det här äh, Eastern Economics Forum alltså. Ja, men det kan man inte tro om man ska döma av västländsk media. Nej, det finns var inget möte överhuvudtaget. Nej, nej. nej. Ja, konstigt. Ja. Det händer ingenting där borta. Liksom. Nej. Det är ingenting som är av vikt i alla fall. Är inte värt att rapportera i alla fall. Nej, det är ja. konstigt. Och eh, han träffade vicepresidenten i Kina också. Och... Ja, visst. Ja. Och han träffar säkert några andra som har missat också. Ja, och kanske några som han inte talar om att han träffar. Vet kanske till och med så Ja. Det skulle kunna vara så. Faktiskt. Ja, det skulle kunna vara faktiskt. Mm. Mm. Och ja, Brix handlar alltså om såväl ekonomi som kultur och mellan folk. Och, ja. Kanske lite mer tilltalande än ett konkurrensbaserat system. Och, Därför kommer Sverige att vara sist in om vi blir tillfrågade, tycker Ian. Mm. Ja. Det är ju sant. Och jag menar, hur jävla svårt ska det vara att förstå att för ett samhälles långsiktiga hållbarhet mm. så är samarbete bättre än konkurrens? Är det, hur kan det vara svårt att förstå? Mm. Hur fan kan det vara svårt att begripa det? Mm. Och med det sagt så jag, alltså jag, jag är för konkurrens i, i ordnade former. Om det, så här, så här, va? Det, det är inte det. Mm. Men jag menar det här gemensamma racet vi har som samhällen. Det handlar inte om att vinna någonting. Nej. Det är möjligtvis att vinna allas välgång i så fall. Mm. Det det. Nu tar vi lite till sjöss. Par dog när ja, det sagt sjönt, men inte av ja. ja, Jag är fortfarande... Ja, det blir bara konstigare och konstigare. Ja, ja, jag, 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 jag tror att de har haft ett sånt där jävla safe room och så fick de slut på luften då eller något, inte vet jag liksom. Det är väl, kan ju vara så i så fall ja. Ja. Och det, det måste ju vara ett jävla trisset att gå på. Ja, det kan man säga. Sitta instängd i en sjunken sjunk båt och dö av kvävning. Ja, det verkar ju liksom. värdelöst. Jaha. Ja. Det finns bättre sätt att gå på, det vill jag nog påstå. Ja, faktiskt. Och ja. Luftwaffe, tornado, fighter. Men du vet, oh, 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 syns vi i Edward Air Force Base. Alltså. Jag tycker det är lite kul ändå att det fortfarande är, i Norden så 2024 finns ett luftwaffe. Ja, alltså vad fan är det här? Alltså. Och ja, det är. de där jävla kärnan som knappt kan flyga heller. Det är bara för mycket. Det är det så också? Ja. Ja, jag kan där, kan du om, här. där kan du snacka om underhållsproblem alltså. Så. Ja. Ja. Och sen kommer den här, Den här, här är kanske dagens mest speciella. Eh, pro, pro, projektion, förtal och gaslighting. Väst speglar framgångsrikt sina handlingar oh, mot Ryssland. Och, och, och den där mm. hoppan hon, ja jag vet inte vad jag ska säga. Ja, oh, vad fan, Gripen någonting. Ja, what vad jag, jag, vad fan ska man säga, alltså maken till järntvättad människa, det får man le... Alltså tror hon på det hon säger då beklagar jag verkligen mm. alltså den här gången. Mm. Ja, men hon uttrycker sig att jag, jag har fått lära mig att Ryssland är friande. Jag om vi, tyck, du... om vi, inte, om vi inte ska slåss mot ryssarna så vet jag inte varför jag utbildat mig till militär. Mm. Mm. Men, för, för, man får inte vara så jävla efterbliven. Jävla... Nej det var så jävla efterblivet. Vet du vad, det var så jävla efterblivet så jag Sket faktiskt i att Det är svårt att, att tro på det. Ja men jag sket faktiskt i att dela den. Ja. Nej ja, men den är ju med. Mm. Ja. Den är ju det. Ja. Men jag ändrade, jag tryckte aldrig iväg den. Åh <laughs> oh, fan! <laughs> men här är den. Ja här är den ja. Jag vet, för jag vet, jag vet när den kom så tänkte jag, fan, om med på då sen men Jag delade den nämligen på Twitter för två, tre dagar sedan. Jag. Mm, jag tyckte inte den här var någonting att dela. Du, men du tyckte inte den här var för... Nej, lund, jag tyckte liksom, den var för jävla så idiotisk. Alltså. Ja. Men det var någon som tyckte att <snick> tyckte jo, men det är så här, det. så här så swish. <snick> <snick> någon tyckte ju det. Tyckte. Eller så har du en touchskärm och så... Nej, nej, nej. Ja. Är inte ja. Historien, ja, historien upprepar sig idag. Ett femtiotal länder samlat västvärlden mot Ryssland under nazistiska flaggor lavro Lavrov lite näbbigt. Mer och mer tydligt mm. i alla fall. Uh. <laughs> och i de där 50 länderna är det ingen som får höra vad han säger. Uh. Nej, men så är det. Så är det. Ja. Och sen en så på tal om det är dumma, men hon den här dumma militären det mm. Varje land måste själv bestämma vad de ska göra. Så mm. Ja. Och därför ska vi anfalla Ryssland då, för de gör som de kan välja. Ja. Oj, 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 oj. Äh, jag vet inte Och som sagt. Ja, hon här, kan inte vara äkta. Nej, hon, nej, jag tror inte det heller. Alltså. Jag skulle nej, säga så här. Det handlar, om, på, det handlar om poströsterna främst nu då. Och, ja... Mm. Är det där är ju som det är, helt enkelt. Mm, mm. Så där. Och, mm. eh, ja, familjen Walls. <laughs> Familjens vicepresidentskandidat. Hela hans jävla familj, vad det verkar, oh. går ut med... Ja. Oh. Oh. Och större trupp, oh. och tröjor och Ja. Är jag? jag vet inte om det är hela hans familj, jag inte, men det är ju jag på vet, det är åtta pers. Oh. Som är släkt med honom. Ja. Ja, men då är det ju så. Ja, det är ju lite så, alltså. Oh, oh. Oh. Eller sånt som, som Tommy som skriver här, det är en tung julmiddag. Ja, men det kan, man, ja, men det kan man väl nästan tänka sig. Oh. Fast de har lagt Thanksgiving för det, va? Så det blir nog den, då. Ja, och nu är i alla fall FRA, översynssignalspaningslagen klar här då. då. Och mm. Mm, den tar nog sikte på framtiden känns det så. Det brukar sådana grejer göra. Och den har nog man... tagit hänsyn till DC-avtalet. Det har den säkert. Mm. Det är inte alls möjligt att den har tagit hänsyn även till avtalet med New York och deras nationalgård. Nej, men så kan det ju vara också. Ja, ja visst. Den har absolut oh, tagit hänsyn oh. till att vi är med i Nato. I ja, den har nog vissa idéer om förvaltningsassistansen. Alltså. Inte helt omöjligt. Äh. De kände nog till proposition 74. Ja, det kan vara så. Alltså. Gick igenom mm. det, här. Ja, det kan. Och, och Här kommer en konstig rackare. Det, mm. det är Kadhammar, alltså? Mm. Intressant Intressanta och, och Ni kan ju kolla på den här... Vad ska man säga? Jag tror att ni kan skriva... liksom. Söka på Kadhammar och sen kan ni... <laughs> ja. Mm. Han var ja, nej, ja... Han har varit med länge. Han har känt kan... till dig länge. Ja, det har han gjort. Åtminstone alltså. mm. sedan 2003, helt säkert. Mm. Och, och... Ja, jag vet inte det. Så. Nej, jag får ta ett snack med honom då kanske. Robert McAdam, tror jag. Man kan googla på, så, på Kadhammar. Jag man får upp den här artikeln. Nej, ja, det vet jag inte. Mm. Här kommer vi då till Kadhammars artikel. Och den berör ett annat ämne som vi har tjatat lite grann om. Till exempel Lars Vilks varande den i låtarna och vinkongressen 1814-15. Och mm. neutraliteten. Det här är konstigt. Men inte så konstigt om man tänker ett tag. Mm. San Marino i alla fall. Varför åkte Sergej Lavrov, utrikesminister i världens största land, till lilla San Marino? Och, och, San Marino är alltså ett land som eh, Vilks, den här lilla republiken i eh, nedåt eh, Skåne -hållet, Skåne -hållet, liksom. till ja. De, de är i krig med Sverige och San Marino. Är det är Och de här varit ju neutrala då vid 1800... 14 och 15 års kongress i Wien. Denna lilleputtnation skulle rymmas på en plätt på norra Öland, så liten ner den. Ja, ändå gjorde sig Ryssland, Rysslands utrikesminister omaket att resa hit. Europa är de små länderna och de stora tragediernas kontinent. San Marino ligger på en klippa omgiven av Italien med utsikt över Adriatiska havet. Ett nästan osynligt land, känt för sina frimärken. Bisarrt många vapenbutiker. och obetydliga försvarsmakt, utstyrd i operettuniformer samt två museer över tortyrens hantverk. Vapnen är 40 billigare än i Italien varifrån intresset för tortyrens detaljer och redskap kommer. Det vet jag inte, men jag kan gissa. Ja, hur gick det för Göran Persson den första? Han dömdes till döden genom gruvlig tortyr. Ja. Ja, gick sönder. Ja, av världens tio minsta länder är fem europeiska. Själva Litenheten skapar jordmån för globala intriger, inflöde av kapital som inte vill synas, och betydelse långt bortom vad ländernas storlek motiverar. Vatikanstaten med 825 invånare i centrum för 1,3 miljarder katoliker. Monaco med 37 550 invånare i centrum för den gamla världens rika. Malta med 460 000 invånare tjänade en gång som bastion mot den muslimska världen. Och inte nog med det, tempelriddarna var där också. Va? Mm. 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 Förstendömet mm. Liechtenstein med 40 000 invånare inklämt mellan Österrike och Schweiz. San Marino med 34 000 invånare. Jag tror Luxemburg är litet också. Mm. Lägger jag till då. Mm. Tusen och åter tusen turister trängs i Gamla stans gränder och, och trånga gator. Två ryskor i gröna klänningar tar en selfie vid en grön Renault som ser felparkerad ut. Kullerstenar, stenhus. Antingen strävar man uppåt eller neråt, sällan på plan mark. Vi går in på Grand Hotel San Marino för att äta lunch. Bara för namnet för tankarna till Wes Andersons underbara film Grand Budapest Hotel. Men San Marinos är 1970 stil med mörk lobby, mörkbruna läderfåtöljer och mörkt marmorgolv och en stor matsal där det sitter ett ensamt par som för länge sedan slutade prata med varandra. På ett av torgen står en staty över en gråtande pojke. Det är ett monument över terrorrådet i Beslan i ryska nord Nordossetien eh, 2004. En staty för solidaritet med Ryssland. Äh. San Marino är inte med i EU. Sergej Lavrov reste hit i mars 19. Han uttryckte sin djupaste respekt och vill stärka samarbetet mellan länderna. Tacksam för att San Marino inte ställde upp på EU-sanktioner när det ryska kriget mot Ukraina började 2014. Ryssland är 280 000 gånger större än San Marino. Det är ganska många gånger. Det, faktiskt. Ja. Lämnar man det viktigaste till dör staden, tysta gränder där stenarna svettas. Vid universitetet finns en byst över den sovjetiska kosmonauten Gagarin, Vad Gagarin har med San Marino att göra begriper ingen, men Sergej Lavrov han är glad. Den lilla republiken San Marino är oroväckande vänskaplig mot Ryssland, hade den brittiska tidskriften Economist som rubrik i våras. I februari 22 utnämnde San Marino den franska affärsmannen Emmanuel Gaut till, Gaut kanske, Gaut, till ambassadör med, med särskilda uppdrag. Oklart vilka. Gaut har sedan länge nära förbindelser med Putin-regimen. Leo Gaut hette någon gangster i någon film. Där. Svensk tror jag också. Under San Marino i Rysslands bakdörr till Europa säger en italiensk underrättelsekälla till The Economist en fristad där spioner kan mötas och diskreta finansiella tra transaktioner genomföras. Under första världskriget i januari 1915 anklagade Tyskland San Marino för att underlätta spionage med sin radiostation. I, ja, i, i juni samma år gick San Marino med i kriget på Italiens sida. På denna klipp har fascister härskat. Och, och det är den enda platsen i världen där kommunister har fått och lämnat ifrån sig makten i fredliga val. Europa är jordens mest exotiska kontinent där tragedier och komedier dansar fram tillsammans. Som i OS Anderson-filmen Grand Hotel Budapest. Vi dricker kallt, lokalt vin och ser ut över spetsiga berg i skymningens mjuka dis. Nästa morgon går jag till huset som rymmer både parlament och regering och fotograferar vakterna och deras tofsprydda kepsar, sablar rödgröna uniformer. Grönröda uniformer har han skrivit. Ja. Jag vet inte. Det, det, det finns något mer i den där än vad han säger. Mm. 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 Ja. Ni får titta lite. Ja. Vilken ära för kolumnisten man bugar. Wilks kör ett extra varv och Wallenberg slår sig i pannan. Ja. San Marino Ja, levererar och, lavrar och vet gud är god, säger Hasse Hermansson. Ja, faktiskt. Mm. Och sen åker 515 personer på det där i Sundsvall då med Telia. Men det no. hade vi uppe sist och jag lade upp en bild där på. Ja, dykbåtar. Turesund ja. Ja, och när Riksbanken köper ut sin chefsjurist, ingen dramatik. Det är när Furusund har lämnat Sundsvall och sen blir det ännu mer dramatik. Det är ju gott att veta att det inte är någon dramatik ja. Alltså, i alla fall. Ja. ja, men så ungefär. Mm. Och vi har hållit på i två timmar, fyra minuter och 17 sekunder. 17 <laughs> <Okay>. sekunder. <laughs> Jag ser. Fick du med dig också? Kära vänner, vi ska tacka er för delat eller visat intresse. Och... Eh, ja, vi kan väl dra det vanliga axiomet nästa vecka. Ja. Det lär nog fan inte hända mindre än nästa vecka. Nej, det lär Nej, Och nej. den här veckan var ju ganska späckad. Det, var... ja, alltså, det är ju inte skitvalet och, och går... att den ryska nej. presidenten uttrycker stöd för den mest, minst trovärdiga presidentkandidaten i amerikansk historia? Öppet Nej, också. Så, Samtidigt som det smäller i Poltava och Sveriges ja. som avgår. Ja. Och så men, har vi en del psykologiartiklar. Mm, i... mm, mm, mm. mm. Är det nåt på gång, tror du? Ja. <laughs> svårt, svårt att säga. Det är ett amerikanskt presidentkandidat no, på, på, på gång. Nåt kan kanske. pyttelitet, bara. <laughs> det kan man vara, ja. Kära vänner, tack för den här veckan och eh, mm, mm. hoppas ni får en fantastiskt trevlig helg. Och så absolut. hörs vi absolut senast på måndag. Trevlig helg. Så får det bli. Hej. <laughs> hey.